Hej allihopa och varmt välkomna till Solvärmedagen 2021. Jag heter Anna Werner och jag är vd på Svensk Solenergi. Och det här är ett event som vi har haft i flera år och det är ett väldigt uppskattat event. Men i år är det lite special för i år gör vi det tillsammans med energiföretagen. Och det gör att det är fortfarande en gott och blandat påse som det brukar vara med lite olika delar av solvärmemarknaden och olika tekniker för solvärme. Men i år är det fokus på storskalighet därför att energiföretagen jobbar extra mycket med det i form av då fjärrvärme. Och det kommer vi prata massor om idag, hur man kan använda solvärme i fjärrvärmenäten. I chatten skriver ni frågor och det är Lina Enskog Broman på Energiföretagen som håller ordning på chatten och låter er liksom tar upp, antingen avbryter den som pratar om det är något viktigt eller tar upp det lite senare i samband med frågestund efter varje talare. Lina, är du med mig? Jajamän, hej allihopa! Det var otroligt roligt att planera det här tillsammans med dig. Är det något särskilt du ser fram emot idag? Ja, men jag tycker det ska bli väldigt spännande att höra här de första dragningarna när vi får se vad resultatet blev från Energimyndighetens potentialuppdrag då för att titta på storskalig solvärme i Sverige och vad det finns för potential. Jag har skummat rapporten lite, men det blir ju kul att höra lite analysbakgrund och slutsatser från det här arbetet. Så det ser jag fram emot. Härligt. Är det något mer du vill säga eller ska vi lämna över till dagens moderator kanske? Nej, men det börjar väl bli dags, va? Jag hoppas att alla kommer tycka att det blir en bra blandning idag. Och vi lämnar över till Lars Andrén från Drivkraft som är dagens moderator. Då tänkte jag dela min skärm här, för jag ska ju börja prata alldeles strax också. Då, mina vänner, så har jag fått den stora äran att moderera den här solvärmedagen. Och är det någonting som ligger mig varmt om hjärtat så är det solvärme. För detta är nästan inte klokt att jag började jobba med det redan tidigt 80-tal. Alltså det börjar bli 40 år sedan, det är helt otroligt. Och jag ska börja här och inleda med att ge en liten historiebild över hur jag har fångat upp solvärmemarknaden i Sverige och lite grann hur det har sett historiskt och vad det också har resulterat i. Och jag började jobba tidigt 80-tal då i ett företag som heter Technotherm som satsade ganska mycket resurser på att utveckla en solvärmeteknik och var där i ungefär 10 år, jobbade huvudsakligen med villamarknaden. Och sen har jag ju haft den stora förmånen då att vara ordförande i Svensk Solenergi mellan 1995 och 2015 och det var väldigt spännande år och det är väldigt, väldigt kul att se hur branschorganisationen utvecklas och hur snabbt det går och vilken pondus det har blivit. Det är helt fantastiskt måste jag säga, lite inledningsvis. Vi har ett ganska digert program så jag tänker att i första hand är det alltid en utmaning att hålla tiderna. Men att föredragshållarna ger utrymme för en, två, tre frågor efter varje föreläsning. Så att chatta in dem till Lina så tar vi upp dem i slutet på varje föreläsning och att vi också får de minuterna till godo i slutet. Nåväl, därmed kör jag igång och då ska jag berätta lite grann om den svenska solvärmehistorien och den är ganska spännande fram till 2011 då den här spänningen och framförallt marknaden försvann till stor del och det är ju naturligtvis tragiskt för oss som har varit med länge. Man kan säga att svensk solvärme hade en väldigt intressant period från sent 70-tal och fram till 2009-2010 med den utveckling man hade. Och som man kan se i uppstarten här så ser ni att det är väldigt ryckiga staplar och de bygger ganska mycket på att det byggdes stora, storskaliga projekt på den tiden. Och det gjorde att man byggde en anläggning och så hade man ingen kontinuerlig marknad kan man säga, utan den kom igång först omkring 2000 ordentligt. Och vi hade en dryg 10-årsperiod där det var ett kontinuerligt solvärmestöd som gjorde att marknaden byggdes upp inom flera segment. Det var alltså både storskaliga projekt, men det var också för flerbostadshus och inte minst en villamarknad som växte fram.
Och den hade ju förmodligen fått växa fram ytterligare här om man inte hade gjort det här avbräcket med investeringsstöd 2011. Och det som är lite intressant att konstatera det är att det vi byggde på, det var storskaliga forskningsprojekt som man byggde kontinuerligt kan man säga från 1978 då den första anläggningen byggdes i Ingelstad och det byggdes en parallell i Lambohov utanför Linköping. Och de här storskaliga anläggningarna gav möjlighet att titta systemtekniskt på hur solvärmen skulle så att säga passa våra värmesystem i norra Europa eller i Sverige. Men också vad man behövde utveckla för solfångarteknik som skulle kunna optimera utnyttjandet av solvärme. Och som ni ser här så fram till 2000 så låg vi topp 5 eller 3 av de stora projekten i Europa var byggda i Sverige. Och även de här danska projekten var egentligen också baserade på svensk teknik, så vi hade egentligen en ännu större andel av de här anläggningarna. Och man kan säga att utvecklingen tog fart under oljekriserna och då man ville utveckla förnybar energiteknik då oljepriset plötsligt skenade iväg 1976 och 1979 i två intervaller. Och då satsade man väldigt mycket på teknikutveckling, både institutionellt, alltså i universitetsmiljö, men också industriellt i företag som tog sig an det här. Och det här är ett stapeldiagram som visar kostnadsutvecklingen och då kan man se att de första projekten hade ju enorma kostnader. Så Ingelstad, första projekt låg över 2 kronor kilowattimme 1979. Då vi kanske hade ett elpris som låg, ja, hör och häpna, mot alltså under 20 öre kilowattimmen. Så det är klart att man var tvungen att ha en målbild här för att kunna komma ner. Och de senast byggda anläggningarna i Kungälv och sen också det som projekterades i Kungälv, där skulle man ju faktiskt kommit ner till en nivå där man var konkurrenskraftig. Och som sagt, de här anläggningarna tog sin början storskaligt. Det var där man satsade. Så den vänstra bilden här visar Ingelstad som byggdes 1978. Och det är ju en typ av fjärrvärmeanläggning alltså, som håller sig till det temat som är för dagens solvärmekonferens, om vi kallar den så. Så här var det 52 stycken villor kopplade till ja, en närvärmecentral kan man säga. Där det var ett säsongslager på 5000 kubikmeter vatten ovan jord där man spetsade på den tiden med olja och sen hade man en parabolisk solfångare som följde solen över dygnet kan man säga eller över dagen. Det här var en väldigt avancerad teknik och som vi såg på kostnaden tidigare så var det höga anläggningskostnader och man kom ganska snabbt fram till att man behövde förenkla tekniken och då gjorde man det genom att bygga en stor anläggning utanför Uppsala i Lyckebo 1983-84. Och sen byggde vi faktiskt i Falkenberg där jag finns 1989. Dåtidens största solvärmefält i världen på 5500 kvadratmeter som var kopplad till vårt fjärrvärmenät. Och man kan säga att den kunskapen som byggdes upp här, min bedömning är att om den hade förvaltats industriellt så hade Sverige kunnat ta den solvärmemarknaden som sedan utvecklades i Europa, framförallt i Tyskland och Österrike. Men i och med att det var en ganska varierande bidragssituation så fick man inte den här industriella satsningen som man hade behövt. Men här gjordes en del väldigt intressanta forskningsrapporter och studier av att bygga riktigt storskaligt. Och den här anläggningen som ni ser här är Kungälvsprojektet där man tänkte sig lagra solvärme i ett bergrum på 400 000 kubikmeter vatten. Så tanken var här att lägga 125 000 kvadratmeter solfångare kopplat till det här värmelagret, säsongslagret. Och sen skulle man ta ungefär 75% av värmelasten i Kungälvs innerstad. Det här blev ju en anläggning som inte blev finansierad och hade den finansierats på något sätt så är jag ganska säker på att man hade kunnat bygga upp en industriell tillverkning som hade gjort en helt annan
marknadsutveckling i Sverige, där man hade kunnat gå in på Europamarknaden på ett annat sätt. Så att det här var ju stora projekt där man pratade om säsongslag, och man kan väl säga att sammanfattningsvis, möjligtvis lite raljerande, så blev det här väldigt kostsamt. Alltså värmelagret kostar ju mer, eller minst lika mycket, eller kanske mer än solfångarlagret. Så då tittade man hellre på att bygga korttidslager, och där man dimensionerade solvärmen att gå in i mer eller mindre dygnslager eller veckolager. Och det var så vi byggde här i Falkenberg. Så att här byggde man en ackumulatortank på 1100 kubikmeter, en ganska hög tank som faktiskt fortfarande är i drift. Den byggdes 1989, och den kopplades ihop med bränslepannorna då, så att man fick bättre bränslecykler i bränslepannorna och också en beredskapsfunktion i att kunna lagra värme för några dagar. Men framförallt byggdes den ju för att kunna tillgodose solvärme. Och då tänkte man ju att solvärmen skulle ta sommarlasten, alltså från maj till september. Och det, i Falkenbergs fall så motsvarar det ungefär 2 miljoner kilowattimmar. Nästa steg i den här utvecklingen, det blev att man jobbade mer direkt mot fjärrvärmekulvetet utan värmelager. Så då växlade man in den värme som man inte kunde använda momentant ut mot fjärrvärmekulvetet. Och så kan man ju säga att man balanserade värmen i nätet. Och då blev det ju mycket mindre utrymmeskrävande. Och här kunde ju så att säga brukaren själv bygga anläggningarna och sen använda kulvetet som balans. Och här utvecklades också en spännande teknik, skulle jag vilja säga, där man tittade på att standardisera det här. Så det här är en bild som man lånat från Armatec med en sån här fjärrvärmeinkoppel. Sen ska Joakim berätta lite senare här om den situation som har kommit idag, där man kan säga att det här med fjärrvärmetekniken återuppväcks på ett intressant sätt, både i Sverige och kanske framförallt i Europa, där man börjar jobba storskaligt med solvärme. Och ett annat resultat av den här utvecklingen, det blev ju Ekstas projekt som Christer ska berätta om sist idag vid Tigui 5. Där Ekstra då har byggt närvärmeförsörjda solvärmesystem där man kombinerar biobränsle med solvärme och undercentraler. Och det har man gjort fantastiskt framgångsrikt i många projekt. Och man kan också säga att kontentan av den här teknikutvecklingen som vi fick av de här stora projekten, det var ju dels att man jobbade fram en absorbatorteknik som faktiskt exporterades flera hundratusen kvadratmeter, eller i varje fall över 100 000 kvadratmeter per år till europeiska solfångartillverkare. Och det var Sandstrip, den vänstra modellen här, där man valsade ihop koppar och aluminium på ett intressant sätt. Och det man också gjorde, det var ju att det utvecklades en solfångarteknik som var anpassad för vårt klimat. Så den högra bilden här, den utvecklades av Technotherm och Göran Hultmark 1986, där man lite förenklat kan säga att man fördubblade prestandan och halverade kostnaden mer eller mindre i ett enda steg. Och då fick man ju en teknik där man dels började jobba med takintegrerade solfångare och en form av takkassetter som kom som färdiga enheter som man satte ner mot takstolarna. Och sen fick man då en villateknik som mer och mer riktades in mot småhusmarknaden, där man hade varmvattensystem för de husen med direktverkande el som var ganska vanligt på den här tiden. Men också där man jobbade mycket ihop med biobränsle. Alltså man hade en värmeförsörjning av pellets eller briketter vintertid, och sen tog solfångarna sommarnasten. Och ur det här då så växte det också en mer och mer avancerad ackumulatorteknik som vi ska få höra mer om sen ifrån Mikael på EcoScience. Sen kan man säga att utvecklingen idag går ju mer mot att man jobbar mot värmepumpar. Man låter alltså solvärmen hjälpa en värmepump att få bättre driftstatus och en bättre prestanda. Men en annan utveckling vi också ser är att man börjar blanda solceller och solfångar, och till och med i samma enheter som Kent ska berätta om sen i sina hybridpaneler. Så att man kan säga att det ena det ger det andra. Och det är ju spännande att se hur den här utvecklingen
har skett och se också att solvärmen faktiskt fortfarande är intressant, även om vi tycker att allt fokus är på solel. Så det här är ett spännande projekt som Skanska har byggt nyligen. Och Sven-Ove ska berätta lite om sin teknik där han integrerar solfångare och solceller. Och min slutsats av det här är två saker. Det ena är att solvärme har en långt bättre ekonomi än vad vi kan föreställa oss. När man tittar långsiktigt på sådana här anläggningar så blir de extremt lönsamma. Och i ett rätt förvaltande så har man också väldigt robusta system. Det är det ena. Och det andra är att solvärmen har en oerhört spännande potential. Gunnar Lennemo, som är en kär vän och mångårig kollega i solvärmebranschen, har hjälpt mig att räkna ut att om vi använder den oskuggade ytan på södervända tak i Sverige, som motsvarar 300 kvadratkilometer area, lägger vi solfångare med 50% verkningsgrad, vilket vi har i normala konventionella system, så skulle vi alltså hypotetiskt faktiskt kunna omvandla solen till hela Sveriges värmebehov på 100 terawattimmar. Helt fantastiskt skulle jag vilja säga. Så nu, mina vänner, så kan jag inte gå över tiden själv, utan jag måste hålla tiden som moderator. Så jag, Lars, vi har en liten fråga här. Ja, härligt, härligt. Och vi fick också ett litet svar, men du kanske kan utveckla det lite. Vi fick frågan om vad var egentligen för väsentlig orsak till att solvärmen avvecklades i princip då runt 2011. Och svaret här handlade ju om att det blev ett ökat fokus på solceller och en förändrad bidragssituation. Men vill du utveckla det något mer? Nej, alltså jag kan bara säga att när man drog in det stödet, egentligen utan kommunikation med branschen, så punkterades marknaden faktiskt. Jag kan bara se det som den direkta orsaken, mer eller mindre. Sen är det klart att det finns andra saker som underspeglar det där, i att solelen blev allt mer intressant och att den fick ett större fokus. Men bidraget var definitivt en väldigt stor orsak till det här, utan tvekan är det så. Innan vi går vidare så måste jag bara få säga att jag har den stora äran att få sitta med i juryn för solenergipriset. Så glöm inte att nominera in där, det är viktigt. Lina, har vi någonting mer nu i frågespalten? Nej, det var allt för nu. Härligt. Så tänker jag att vi släpper in Johan Holm då från Profus som ska berätta om solvärmens potential. Jag tog mig friheten att säga den väldigt överskådligt, men nu får vi detaljerna. Johan, är du nöjd med introduktionen? Jättebra. Ja, kanon. Scenen är din, varsågod. Jag fortsätter in i framtiden och lite mer på fjärrvärmesidan och inte på hela marknaden kanske som finns tillgänglig för solvärme. Ja, Johan Holm heter jag. Jag kommer från Profu och vi har varit med och tagit fram underlag för solvärmens potential och de systemnyttorna som kan finnas i det svenska energisystemet. Och detta var en del av ett uppdrag som Energimyndigheten har, och vi har kollat på just den ekonomiska potentialen enbart då, tillsammans med teknoekonomiska potentialen. Våra resultat och sånt, allting bygger på potentialer och skattningar i modellsimuleringar för hela den svenska fjärrvärmesektorn. Och efter mig kommer Viktor att prata om den här rapporten som Energimyndigheten har tagit fram och det arbetet. Det här blir inriktat på en del av det underlaget som har använts. Jag går rätt in och börjar lite bakvänt med de resultaten vi kom fram till här. Och tittar vi på hela den svenska fjärrvärmesektorn i ett framtidsperspektiv till ungefär år 2035, så ser vi i vårt basfall knappt en solvärmeproduktion på 200 gigawattimmar. Det finns en hel del omvärldsfaktorer som vi har skruvat på, och om man skruvar dem åt i den gynnsamma riktningen för solvärme så kommer vi upp till 6 terawattimmar. Lager nämnde Lars flera gånger, och det är ju kanske trivialt då, men det är såklart ett måste. Och för att nå de här riktigt höga volymerna då behöver man även säsongslager. Hittar vi kostnadsminskningar så får vi ju ökade investeringar, och det kan ju såklart bero på att du har en teknisk utveckling som driver ner dina kostnader. Man kanske har en lägre kalkylränta beroende på varför man gör sin investering. Och det kanske också kan finnas ett investeringsstöd på plats. Så vi har kört lite olika kostnadsnivåer och alla de. Man kan tänka sig vad som kan gå in. Jag kommer prata lite nu om idag fjärrvärmeproduktionen och solvärmens matchning mot behovet, för att sen gå vidare in på metoden och lite metodik kring hur vi kör våra modeller. Och sen blir det en lite mer resultat och slutsatser då.
Men kort om svensk fjärrvärme och svensk fjärrvärmeproduktion. Det finns väl knappt 300 fjärrvärmesystem i Sverige. Vissa är jättestora och det finns sådana som är väldigt små i förhållande då till de största. Vad som utmärker många av de stora systemen är att man har jobbat väldigt länge med att få ner sina kostnader, såklart. Man vill ha billig värme. Och i många av de stora, största systemen här så är det avfall i botten, till exempel. Det finns många system som har en hög andel restvärme. Och det finns även många stora system som kör oförädlat biobränsle, oftast då också i någon typ av biokraftvärmeverk, vilket leder till låga rörliga kostnader i basproduktionen som då infaller mycket på sommaren när solvärmen har sin huvudsakliga produktion. Vilket kan göra det svårt att komma in där med just solvärmen i just de här stora systemen. Men det finns också en herrans massa system som är små sett i volym, men många till antalet, som har då mycket högre kostnader över hela året och främst under sommartid när du kanske inte har ett restvärmeavtal med industrin. Och det är de som vi också då har tittat in lite extra i det här projektet för att se vad är potentialen där och i olika nivåer. Vi gjorde ganska tidigt en enkel potentialuppskattning. Alltså vi tittar på de naturliga begränsningarna utan ett ekonomiskt perspektiv överhuvudtaget. Och jag tänkte ta er med på den lilla snabba räkneövningen. Total värmeproduktion i fjärrvärmesystemen det här året 2035 landar någonstans på 50 terawattimmar. Tittar man på sommarperioden där solvärmen har sin peak, då kanske man... Då blir det ungefär 15% och då når man ungefär till 7,5 terawattimmar. Tittar man sen på de dagstimmar där det faktiskt är sol, då är det ungefär 50% av dem då, om man antar väldigt grova antaganden. Och då landar man på knappt 4 terawattimmar. Så utan något som helst lager så skulle det kunna finnas en övre potential på 4 terawattimmar. Lägger du till ett dags- och kanske veckolagersnivåer, då är det knappt 8 terawattimmar. Och öppnar du upp det för säsongslager, då har du ju hela den differensen sen upp till 50 att jobba med egentligen, om det går att klippa något. Så det här kan man ha med sig när vi sen tittar på de volymerna jag redan nämnde på den första bilden. Också att knappt 8 terawattimmar är väl den tekniska, liksom, naturliga begränsningen i fjärrvärmesystemet. Om du har ett lager då. Med säsongslager så blir det mycket mer. Till höger på den här bilden så ser vi en solvärmeproduktionsprofil och ett fjärrvärmebehov. Båda de summerar till 1 gigawattimme behov. Och det här är lite bara för att ytterligare accentuera problematiken med att ha största delen av produktion sommartid och ingenting när lasten är väldigt hög i fjärrvärmesystemet. Så att vi måste på något sätt, för att kunna maximalt nyttja våra solvärmeinstallationer, ha mycket lager. Och då finns det lager på olika tidsskalor, allt från timme till säsongslager. Och det finns massa olika typer som Lars gick igenom delvis. Det finns tankar, gropar, akvifärer, bergrum, borrhål och sen en mer spexig alternativ med saltlagring och sånt här. Och i det här projektet har vi just pratat med lager och möjligheten att investera i det för våra modeller. Vill man enbart sommartid eller under sommartid bara kunna köra solvärme så kräver man en installation i värmeeffekt som då överstiger sommarbehovet så att du kan ladda in både till det behovet du har på dygnet eller på dagen och att du kan ladda in så att du har till natten sen. Och där har man alltid med sig och ett ganska stort säsongslager har ju byggts i Danmark av typ en grop på ungefär 12 gigawattimmar och 38 megawatt. Så att det är ingen science fiction egentligen med säsongslager än. Vi kommer ju fram till väldigt stora säsongslager i norr av våra simuleringar här. Men det är ju en teknik som man ändå har genomarbetat ganska länge då. Och förhoppningen är att man ska kunna få den här bilden istället att du kan smeta ut solvärme över året. Kanske inte till 100% av effekttäckning över ett helt år i fjärrvärmesystemet. Konceptet i alla fall. Gå härifrån hit. Modellering av fjärrvärme. Jo, i vår modell EPOD så har vi då hela den svenska fjärrvärmesektorn representerad. Vi modellerar 35 verkliga system, vilket betyder att vi har gått in och kollat panna för panna hur de ser ut. Då täcker vi in ungefär 65% av årsleveranserna. Och vi täcker in en hel del av det avfallet som används till el och också då till värme, de hänger ihop. Och vi täcker även in hela elen som går åt för att göra fjärrvärme. Det återstår då 35% av fjärrvärmeleveranser. Vi kan ju inte modellera upp eller sitta och knappa in 204 system, utan då har vi gjort olika typer av gruppsystem. Så att de systemen som är kvar efter att vi har gjort de här verkliga eller detaljerade systemen, de som är av en större storlek har antingen oftast ett avfallskraftvärmeverk eller ett biokraftvärmeverk. Det är sällan de fortfarande har båda när man kommer
när man redan har knoppat av de här första 35 systemen. Så det blir varsitt gruppsystem som vi modellerar upp, och sen så blir det ett aggregat per elprisområde. Vi har i det här projektet också skapat de här förädlade biobränslesystemen, så att vi har kollat i varje region i Sverige hur många de är och hur stora de är, så att vi har ett system som skulle kunna vara mest mottagligt för solvärme i det initiala skedet. Och de når upp till 1% av årsleveranserna. Och det andra systemet som vi har brutit ut en gång till då, det är det här ett så kallat oförädlat biobränslesystem. Och då är det en panna som går på flis. Och här börjar man komma upp en hel del volym. Så kan man börja ta sig in där, då exponerar man sig för minst 9% av årsleveranserna då med sin solvärme. Och sen finns det alltid kvar en typ av restsystem som inte ingår i någon av de tidigare fyra kategorierna eller av de här 35 detaljerade systemen eller verkliga system. Modellen har fått möjlighet att i varje simulering investera i solvärme och eller lager eller i alternativproduktion. Så att modellen ser ju de här färdiga fjärrvärmenäten och sen får den välja, vill jag investera i solvärme, vill jag investera i lager, vill jag ha båda eller vill jag investera i något annat, till exempel en flispanna. Men fjärrvärmesystemet ingår ju i lite större system, så att den här modellen tar även hänsyn till hela det nordeuropeiska elsystemet, så att de här ligger och samoptimerar hela tiden mellan värme och el. Så att de kraftvärmeverk som ligger i fjärrvärmesystemen, de producerar ju värme till sitt fjärrvärmesystem men även också el till elsystemet. Så att vi har även den kopplingen med, även fast inte elsystemet är det vi har analyserat på något sätt i det här projektet. Vi brände av en hel del scenarier här, och det är ju så när vi kör framtidssimuleringar. Det är svårt att veta hur ser framtiden ut. Kristallkulan är ganska grumlig. Så att vi har varierat först och främst investeringskostnader. Vi har sänkt kalkylräntan från ursprungliga 6 till 3,5%. Det är lite samma sak som att variera investeringskostnader på ett sätt. Du får ju samma effekt om du väljer att investera eller inte i en modell som ser en kostnad med att ta en investering bara. Vi har testat att köra utan lager. Då blir det inte så mycket solvärme. Behöver vi inte prata mer om den punkten. Sen har vi gjort det här också investeringsalternativ. För att i de första här, när man bara varierar investeringskostnader, då ska solvärme försöka ta sig in på marknaden på rent liksom ekonomiska meriter. Att den ska konkurrera ut med sin rörliga produktionskostnad och sin investeringskostnad mot bara rörlig produktionskostnad i det som redan finns i ett fjärrvärmesystem. Då har vi ändå kört det här investeringsalternativet såklart, så att vi har plockat bort kapacitet, och så ska modellen istället bestämma här är ett glapp, ska jag investera i biopanna eller ska jag investera i solvärme och eller lager. Sen så biobränslepriset, alla vill ha biobränsle i framtiden, så där har vi då såklart testat ett högre biobränslepris. Och det fina här är att vi har ett basfall, 25, 40, 90. Håller man inte med om det till 2035, man tycker att nej, det kommer vara mycket högre biobränslepriser, då har vi det scenariot här, och så kan man se om man tycker att de resultaten eller de antagandena passar bättre. Och tar man någonting mitt emellan, man tror att nej, det blir nog bara 35 på skogsflis, då kan man använda det istället. Och det sista scenariot vi körde var ett så kallat gynnsamt läge där vi då skruvade allting åt liksom det fördelaktiga hållet för solvärmen, men inte hela väg på investeringskostnaden. För att vi startade på 350 euro per kilowatt, nästa steg är 250. Då var det redan i 350 ett antagande om liksom learning by doing till 2035. Så det är ytterligare ett steg ner där, så vi tog inte hela vägen till 150. Och de scenarierna kan man ju också då se som någon typ av, om vi får ett investeringsstöd på 100 euro per kilowattimme eller per kilowatt, då ligger man ju det andra scenariot där då på 250 istället för 300. Så det behöver inte bara vara med någon kostnadssänkning för att man blir bättre på att göra solfångning. Tillbaka till resultaten. Vilken typ av system är det då som väljer solvärme? Jag har redan, tror jag, pockat på det där med förädlat biobränsle. I bilden till höger är aningen komplicerad kanske, men det är andelen av antal system per sån här systemkategori som gick igenom förut. Och så andelen som investerar solvärme. Då ser vi att i alla lägen här så åker gruppsystem förädlat med, alltså det som till exempel går på pellets nästan hela året. Och när den inte går på pellets, då spetsar den med till exempel biolja som är väldigt dyrt. Men det var ju bara 1% av värmeunderlaget, så du kommer inte jättelångt om man tänker gigawattimme volym liksom, om du bara investerar i de där systemen. Nästa system på tur är ju oförädlat biobränsle. Så man kan tänka då det är flis i princip eller andra restprodukter från skogsbruk eller
avverkning. Och då krävs det investeringskostnader som är något lägre än ursprungliga 350 euro per kilowatt. Men kommer ner till 250, då ser vi också att 100% av alla, 100% av de systemen som ingår i den kategorin tar en investering i solvärme. För de här riktigt höga volymerna som vi såg tidigare så behöver du både en kombination då av något lägre investeringskostnader, högre biobränslepriser och att man har det här behovet av att vi behöver en ny panna. Ska vi välja biopanna eller ska vi välja solvärme? Och det knivigaste som vi har sett är ju att få in investeringar då i de här verkliga eller detaljerade systemen som jag visade i början. Där riktigt stora systemen där man kanske har väldigt stora avfallskraftvärmeverk som går i princip hela året eller restvärme. Avtal och liknande från industrier. Så där når vi inte högre än att 25% av de systemen som faktiskt modellerar panna för panna tar en investering i solvärme. Nu är vi tillbaka på den här som jag inledde med. Och det var ju då så att knappt 200 GWh i basfallet upp till 6 TWh i gynnsamt läge. Och lager var ett måste och vi vill gärna se kostnadsminskningar för att komma in på de ekonomiska grunderna. Och då är det här intressant med bränsleanvändning. För att vi förutsätter ett system där det redan är i princip förnybart. Så till den grad att vi fortfarande använder avfallsförbränning. Där det kanske då såklart finns kvar en del plast i det avfallet. Och där har du den fossila andelen. Annars antar vi att i princip resterande produktion är förnyelsebar på ett eller annat sätt. Men vi har ju kvar den här frågan om bioråvara. Vad ska vi göra med den och hur ska vi hantera den? Så att om du stoppar in ett lager i systemet, så den får ju, modellen får ju möjlighet att både investera i solvärme och eller lager. Så den kan i många fall då välja att bara stoppa in ett lager och inte ta en investering i någonting annat. För att det då finns mycket billig energi tillgänglig sommartid som den kan använda vintertid. Och det var den första punkten här säger att solvärmeproduktionen i basfallet till exempel är ganska låg. Men det tas ganska stora investeringar i lager. Vilket gör att du ändå får lite omfördelning av bränslen. Och det kommer koppla tillbaka till en diskussionspunkt eller en slutsats om just lager. Att vi bör nog kolla noggrannare på det här. Modellerna kan ju... Ja, de tar gärna investeringar i lager som finns tillgängliga. Speciellt om det är liksom till exempel ett groplager som är ganska billigt förhållandevis. Om vi höjer priset på biobränsle, då minskar vi såklart biobränsleanvändningen. Och det är ungefär drygt 6 terawattimmar och... Man använder väl idag ungefär kanske 25-30. Så det är en hel del. Men då är det ju inte bara solvärmen som gör det, utan då är det den här lagerfunktionen också. Att du kör mer spillvärme eller avfallsvärme för att också bli kvitt biobränsle. Så att allting sker ju i en enda stor optimering. Och i det gynnsamma läget, då minskar vi biobränsleanvändningen med 11 terawattimmar. Och då kan man se här i bilden till höger att den vänstra stolpen är restvärme. Den blåa stolpen är avfall och den gula är solvärme. Så att vi har stoppat in mer av dem där i gigawattimmar. Så har vi fått en jättelång negativ stapel här då ner till 11 terawattimmar. Och då behöver vi prata nästan 50% kanske av den biobränsleanvändningen som vi har idag. Om vi tar förädlat och oförädlat. Sista bilden för mig. Vi ser ju att den ekonomiska potentialen för just fjärrvärmen kanske är något begränsad. Men det är rätt stor känslighet för olika omvärldsfaktorer. Den typ av system som är mest åtkomlig för investeringar är de här förädlade biobränslen. Det kanske är där man då ska börja stoppa in krutet. Det känns som att i många av de systemen är det nog ganska attraktivt. Speciellt om man står i det här läget att man måste ta en ny investering inom ett par år eller liknande. Minst åtkomligt är de här stora jättarna där du redan är ganska väl diversifierad i olika typer av produktionstekniker som är billiga. Det är svårt att komma in med någonting annat med låg rörlig kostnad när du redan har låga rörliga kostnader. Det finns en litet krux och det är att solvärme och lager, de bidrar till minskad biobränsleanvändning som förmodligen är väldigt positivt om vi vill göra annat med den råvaran. Men det ger också att om du stoppar in lager så kanske vi får högre nivåer av avfallsförbränning. Och även något minskad elproduktion eftersom solvärmen kommer ta en del av värmeunderlaget. Det är kanske inte något som solvärmesektorn behöver stå för, men man måste ha med sig det när man tänker det är klimatnytta kontra resursanvändning och sånt. Det är ju kommunicerande kärl alltihop här. Och sen den sista punkten lämnar jag lite öppen. I de här simuleringarna har det blivit väldigt... Det kräver stora energilager. Både liksom för att täcka dygn till vecka. Men även när du väl går in med ett säsongslager. Till exempel Göteborg. Då blir det ganska stort. Och då måste man också fråga sig. Vilka lokala förutsättningar finns för den typen av lagring. På de platserna. Och vi har inte haft med någon typ av faktor för...
markanvändning eller liknande, utan modellen har fått använda det den vill i ett ekonomi. Så att det är någon sån här vidare forskning man kanske ska ta tag i om man vill liksom jobba ännu mer med de här potentialerna. Okej, Johan, tusen tack. Tack så jättemycket. Jag tänker en direkt kommentar till den senaste, när man pratar om stora lager, så i min ungdom så tittade man på beredskapslager som fanns för olja som ett alternativ som inte används idag, men där man har goda geologiska förutsättningar och stora volymer. Har ni tittat någonting på det? Nej, det har vi inte tagit med i det här projektet. Men det som du säger, det finns ju enorma lager i många av de större städerna. Det är väl flera hundratusen kubik på sina ställen. Men de är svåra att kartlägga och också svåra att kostnadsuppskatta. Om de står där och är oanvända så kan det ju säkert finnas en fin affär i att använda dem i kombination med solen. Jag tänker att vi får inte gå för mycket över tiden. Men Lina, har vi någon fråga in där? Jag har väl någon kanske kommentar ytterligare. Men Lina, hur ser det ut på din front? Lite kring just lager faktiskt. Jag kan ju nämna när ni ändå pratar bergrumslager att där tror jag att vi kommer nog se en utveckling att man faktiskt oavsett solvärmen så att säga satsar mer på storskaliga lager framåt. Det byggs ju bland annat i Västerås av Mälarenergi, så bygger man om ett sånt här gammalt oljerumslager. 30 000 kubik tror jag det kommer bli till slut. Så att det är för att kunna ha en ökad flexibilitet i sitt system. Men vi har andra kommentarer här kring lager. Att det kanske inte är rimligt att man bara att man inte antar att man alltid har någon form av i alla fall dygnslager. Så att där kanske ni kan kommentera från Johan. Hur, alltså de systemen vi modellerar, verkliga systemen till exempel, de har ju ackumulatorer på plats, så att om du investerar solvärme i de lagren eller de systemen, då får ju solvärmen vara med och jobba med de lagren. Och modellen får ju även ta ytterligare investeringar i ett liksom lager tillsammans med solvärme. Precis. Jag tror att det kanske täcks in. Ja, men inte annat så kanske jag missuppfattar frågan. Ja, men det var mest att man inte ska anta att man bara att det bara producerar dagtid så att säga, utan man sprider. Nej, precis. Ja, ja. Så, men det är modellen, den har full koll på det liksom. Och det tas mycket investeringar i lager i de här körningarna. Ja. I dessa ser man ju verkligen hur viktigt det är med lager. Vi ser energiprisets fluktuation. Men vi kan inte fastna för mycket, Lina. Men se om du har fångat upp någon annan viktig fråga. Annars så tänker jag att vi går vidare i programmet. Ja, men jag tänker också att Johan kanske kan gå in och svara lite i chatten om vid behov. Du kanske kan kolla. Absolut, det löser jag. Bra. Okej, Johan. Jag vet inte om jag applåderar, men jag gör det i varje fall. Så får du en applåd. Men jag tror alla applåderar. Tusen tack. Det var väldigt intressant att få höra. Så lämnar vi över till Viktor då från Energimyndigheten som går vidare här. Så att ni får dela och dona och så hälsar vi Viktor varmt välkommen. Ja, jag ska ge lite kontext då till varför Johan har tagit fram det här fantastiska potentialstudien som de har gjort på Profu. Och det är ett underlag till oss för att svara på ett uppdrag som vi fick i vårt regleringsbrev i år. Som har resulterat i en rapport som heter Solvärme i Sverige. En studie med fokus på potential, ekonomi och bidrag till energi- och klimatmål. Och jag tänkte bränna igenom uppdraget lite snabbt. Vilka avgränsningar vi har gjort utifrån det. Vilken metod vi har använt. Lite snabb marknadsutblick. Bidrag till energi- och klimatmål och sen en liten diskussion. Själva uppdraget var ganska kort så att jag kan citera det nästan i sin helhet. Att Statens energimyndighet ska beskriva och analysera solvärmens potential i Sverige. Eventuella systemnyttor som solvärmen kan bidra med till energisystemet. Samt i vilken utsträckning solvärme på ett kostnadseffektivt sätt kan bidra till att nå Sveriges klimat- och energimål. Och tidigare erfarenheter på satsningar inom området ska tas tillvara. Vi har gjort lite avgränsningar utifrån den skrivningen som har gjorts. Vi har valt att tolka potential som ekonomisk potential och har tagit hjälp av Profu för att ta reda på det. Vi har alltså varit intresserade av att se vid vilka brytpunkter är det intressant att investera i solvärme. Vi har valt att fokusera på storskaliga anläggningar där det finns vissa skalfördelar och det här är en växande marknad globalt sett.
och vi har haft fokus på fjärrvärmemarknaden. Det är en avreglerad, konkurrensutsatt marknad och den är väl kartlagd. Så det är goda förutsättningar för modellering, och om solvärme är konkurrenskraftig på den svenska fjärrvärmemarknaden så kan den vara konkurrenskraftig på andra marknader också. Och fjärrvärmemarknaden utgör ungefär hälften av den totala värmemarknaden i Sverige då, 50 terawattimmar. Så för potentialstudien så har vi upphandlat prover för den kvantifieringen. Vi har sedan gjort en marknadsutblick nationellt och globalt. Internt har vi gjort en klimat- och energimålsanalys med utgångspunkter om energipolitiska pelarna. Vi har tagit hjälp av en fokusgrupp och haft intervjuer med bransch. Jag ska inte säga så mycket om den här inblicken i svenska marknaden. Lars, du nämnde det här innan. Men det man kan se är ju att försäljningsstatistiken för solvärme i Sverige har ju sjunkit sedan 2011 då det statliga stödet togs bort. Då. Men när man kollar på den här statistiken så kan man också se att det är en uppsving 2020. Och det är främst för den storskaliga anläggningen till Solicon Solar Collector som de bygger i Härnösand och Högslätten. Som ska bli en storskalig anläggning kopplad till fjärrvärmenätet där. Om man tittar globalt sett så kan man se att den övre bilden här, den motsvarar totalt utbyggd solvärme globalt. Det här är alla anläggningar. Den har genomgått en ungefär liknande resa som den i Sverige. Den har haft en stark tillväxt under 2000-talet för att sedan mattas av lite mot slutet av andra hälften av 2010-talet. Och sen får vi se lite vart den är på väg nu, men den tillväxten har mattats av. Om man tittar på den undre bilden, den motsvarar total utbyggd area för storskaliga anläggningar. Och där ser man ett lite annat mönster. Det är en marknad som framförallt har tagit fart de senaste åren. Efter 2016 så är det också storskaliga anläggningar som byggs utanför Europa. Annars har den totala utbyggnaden främst dominerats av Europa. Så att det här är ett marknadssegment som har en stark tillväxt globalt. Så därför har det varit intressant att titta på det här. Sen är det viktigt att ha lite storleksordningar i huvudet när man tänker på sådana här marknadsandelar. Den storskaliga solvärme är bara några procent av den totala marknaden för solvärme. Och storskalig solvärme står globalt sett för ungefär, den har 1,7 gigawatt värme installerad effekt. Och det kan jämföras med 15 gigawatt som är topplasten i Sverige. I Danmark, som är det största landet inom fjärrvärme och sluten solvärme, så har man installerat ungefär en halv terawattimme. Om vi ska koppla det här lite till den ekonomiska analysen som Johan gick igenom så bra, så den översta bilden representerar ju då hur mycket energi som solvärmen bidrar med i de olika modelleringsfallen. Och det som jag tycker är väldigt intressant att titta på det och se, det är ju att solvärmen kommer in i alla beräkningsfall, och det är ju då främst i de typsystemen för förädlade biobränslen som Johan nämnde. Och att även om siffran 172 gigawattimmar som inte ser så imponerande ut kanske i relation till de 50 terawattimmarna som vi har i Sverige fjärrvärme, eller 55 idag, så är det ändå en tredjedel av den danska marknaden som är dominerande globalt. Så att det skulle göra ett avtryck på den globala marknaden kan man säga. Och om de större mängderna på 4,6 eller till och med upp till 6 terawattimmar skulle bli av, så eller skulle bli verklighet, så skulle det då fordra stora investeringar i lager, både säsongslager och dygnslager. Men det skulle ju också flerdubbla den globala marknaden för fjärrvärmeansluten solvärme. Och med det perspektivet så är det inte orimligt att förvänta sig vissa kostnadsminskningar och teknikutveckling, och att den utvecklingen i Sverige inte skulle ske i ett vakuum. Alla de här fallen, Johan nämnde ju det, att det får ju påverkningar på bränslesammansättningen i fjärrvärmesystemen. Och det är intressant att titta på att modellen investerar i lager i
alla fall, förutom det fallet där man verkligen hindrar modellen från att investera i lager. Och det påverkar då bränslesammansättningen i alla modelleringsfallen. Och det minskar biobränslen och spillvärme och även avfallsförbränning för en ökad andel. Och solvärme såklart. Så biobränsle minskar men annan förbränning ökar också. Så hur solvärme påverkar våra energi- och klimatmål? Solvärme påverkar våra energi- och klimatmål, men det är inte helt enkelt att kvantifiera och många av effekterna är indirekta. Om man tittar på ekologisk hållbarhet så gör man ofta en snabb koppling till utsläpp. Och utsläppsminskningarna från minskad förbränning som solvärme skulle kunna bidra med i fjärrvärmenäten är inte helt säker. Den förbränningen som trängs undan på sommaren är biobränslebaserad leder inte till minskade utsläpp så som vi räknar idag. Det finns ett värde i att minska konkurrensen om biobränslen så att biobränslen kan användas i andra sektorer där de i sin tur tränger undan fossila bränslen som i transport och industri. Men man kan också argumentera för att det avspeglas i priset på biobränsle. Men det är en indirekt effekt som solvärme får på ekologisk hållbarhet. Och minskad förbränning har ju bäring på ett antal miljökvalitetsmål, däribland frisk luft och bara naturlig försurning. Om vi tittar lite på konkurrenskraften så ser vi att all solvärme som modellen har investerat i är ekonomiskt lönsam utifrån de förutsättningar som har getts i de olika modelleringsfallen. Så här kan det finnas en möjlighet för fjärrvärmebolag att stärka sin konkurrenskraft, speciellt om deras baslast på sommaren består av förädlade biobränslen. Motståndskraftighet mot ökade biobränslepriser är också en aspekt. Motståndskraftighet är ju en term som kan jämföras med resiliens. Och det förknippar jag med försörjningstrygghet. Och att solvärme kan bidra med att diversifiera värmeproduktionen i olika fjärrvärmesystem. Det är en tydlig nytta som solvärme bidrar till det energipolitiska målet om försörjningstrygghet. Och det är relevant att främja. Energilager påverkar också alla de här målen. Både indirekt genom att de ökar solvärmens bidrag till målen. Men värmelager bidrar också till att spillvärme eller värmeproduktion från el när vi har ett elöverskott eller andra värmekällor med låg marginalkostnad kan användas till större utsträckning. Värmelager bidrar också med en ökad flexibilitet i fjärrvärmenäten och att produktionsanläggningar som är kopplade till värmelagret kan optimera sin produktion samt även minskad produktion av spetslast. Lite om systemnyttorna. Så systemnyttor som solvärme bidrar med det är ju att ökad mängd solvärme minskar konkurrensen om biobränslen och el som är andra värdefulla resurser som behövs i omställningen. Det kan minska förbränning på sommaren och här finns aspekter av att vissa pannor som körs på sommaren har en lägre verkningsgrad om de inte är modulära och man kan ta ut vissa pannor ur drift när de inte producerar på sitt optima. Men här speciellt hos pannor som använder förädlade bränslen så finns det en möjlighet att påverka positivt ekonomiskt. Integration med värmelager skapar också möjlighet för ytterligare resurseffektivitet. Och värmelager kan bidra till att utnyttja de källor med låg marginalkostnad som har nämnts. Och det här bidrar med en ökad resiliens för värmesektorn. Så lite snabbt avslutande om vägen framåt. Vi kan se att solvärme har en ekonomisk potential och även vid relativt höga investeringskostnader så kommer det investeringar i solvärme. Och om investeringskostnaden sänks lite genom antingen då teknisk utveckling eller om man skulle se någon sorts statligt stöd så kan det få en betydande potential. Men det fordrar vissa kostnadsminskningar. Någonting vi har sett är att det är viktigt att undvika målkonflikter med fjärrvärmen för att kraftvärme. Då kraftvärmen bidrar med tydliga nyttor till energisystemet som solvärmen inte kan bidra med. Men det visar också modelleringsresultaten att det inte är så stor risk för målkonflikter med kraftvärmen. Det som jag tror skulle vara viktigt framåt det är att rita upp en tydligare målbild för vad är det vi vill att solvärmen ska bidra med i fjärrvärmesystemet. Då vissa av de här effekterna som vi har kvantifierat är indirekta. Men
En sak man kan säga är att solvärme är ju en extremt viktig pusselbit i ett värmesystem som kanske går bort lite mer från förbränning. Och att det finns stora synergieffekter med värmelager som i sin tur har andra positiva effekter på värmesystemet. Men hur man ska kvantifiera de här nyttorna kan man kanske behöva sitta ner både näringsliv och statliga myndigheter och politiken för att utstaka lite vad är det vi eftersträvar egentligen för värmesystemet. Så ja, jag tänkte sluta där och öppna upp lite frågor. Toppen, tusen tack. Jag tar en inledande kommentar bara. Ja. Både du och Johan nämner teknisk utveckling som ett alternativ till investeringsstöd. Kan ni peka på någonting tydligt när det gäller teknisk utveckling? Alltså var ligger potentialen där? Eller vad tror ni forskningen ska anstränga sig? Vad ser ni framöver? Jag tror ju att det viktigaste är att få ner kostnaderna för investeringar. Och att det är ju teknik som kanske har kommit ganska långt i teknikutveckling på vissa sätt. Men att om man kan uppnå en skalfördelar i produktion till exempel och få ner investeringskostnaderna, så tror jag att det är det som framkommer i modellkörningarna. Jag vet inte om du har någon kommentar på det, Johan? Nej, det är väl där jag ligger också med dina tankar. Vi har ju inte kollat in i själva liksom tekniken på det sättet, utan vi rör oss mer på megawatt och gigawattimmes nivå. Exakt hur man ska få ner produktionskostnaden, vi kan låta den frågan gå till de här praktiska inläggen som kommer nu. Precis. Ja, vi har ju fabrikörer och vi har projektörer och andra som kanske kan ge oss en hint. Det är bara intressant vad ni har sett i studien då, men jag förstår. Lina, har vi någon fråga ute i eten som behöver tas hand om? Vet du har varit ett härligt surr i chatten här, men jag tror faktiskt att jag har omhändertaget både kommentarer och lite frågeställningar kring antaganden och annat här i den här rapporten. Superspännande verkligen. Har ni någonting sådär som ni vill passa på att framföra och lägga in som lite bränsle i fortsättningen? Nej, men det här är ju spännande. Jag tror att det kommer att finnas, liksom, blir det rätt förutsättningar, så tror jag att det är en intressant timing för en del solvärme i systemen. Men sen får man inte glömma bort att det finns vissa delar av systemet, fjärrvärmesystemen som du nämnde också, Viktor, som är viktiga av andra skäl för andra delar av samhället, till exempel elproduktionen i kraftvärmen. Den får inte på något vis slås ut och den blir ju allt viktigare här. Men sen också det här med avfallet som också har varit uppe lite i chatten, att där får man inte glömma bort att det är ju ett avfallsproblem som tas om hand. Det handlar ju om det i absolut första hand. Det är ju någonting som man önskar inte behövde finnas, så att säga. Men det är ju ett problem idag som behöver ha någonstans att ta vägen, helt enkelt. Så att det är ett samhällsproblem som inte bara kommer försvinna, utan det måste finnas kvar. Och där har vi också mycket elproduktion just kring avfallsförbränningen då. Men då studsar vi vidare, känns det som. Yes. Här kommer en applåd från hela världen till dig. Väldigt spännande. Tusen tack. Jag hoppas du är med oss här ifall det blir diskussioner framöver. Att du är med under dagen. Absolut. Härligt, härligt. Då går vi lite grann ifrån utredningar in i verkligheten, jag får säga. Men Sven-Ove har jobbat med solvärme. Jag vet inte, kanske inte riktigt lika länge som jag, kanske det. Men Sven-Ove, du har gjort många intressanta projekt. Så att nu är det du som ska äntra scenen här. Så vi hälsar dig varmt välkommen. Ja, det finns ju olika hus. Och hus som drar lite mer och lite mindre energi. Eller användningen, energin försvinner ju inte. Utan den omvandlas ju bara i olika steg. Och vissa hus behöver värme och andra behöver kyla. Och ofta är det en kombination. Man ser rapporter till exempel om äldreboende som har för varmt på sommaren. Så att, men jag går in på lite solvärme istället och tittar på det. Och då
Här är ett exempel på ett solvärmeprojekt som är 75 lägenheter som har solvärme på taken och fjärrvärme som stöttning till det hela systemet. Och vad är viktigt här då? Jo, det är viktigt att man inte har för stor solfångaryta i förhållande till energianvändningen av i här fallet varmvatten och BVC som är det enda energin som används sommartid. Så här skulle man behöva ett lager eller kunna dela med sig till grannar och så vidare. Eller dela med till fjärrvärmesystemet eller närvärmesystemet. Viktiga punkter som styr då, dimensioneringen, det är ju till exempel behovet av sommartid och varmvatten. Vintertid blir man ju alltid av med energin på värmedelen. Men sommaren är det ju oftast endast varmvatten som vi har som att försörja. Och ibland måste man då se om efter alternativ last, till exempel borrhål för uppvärmning av inför vintern av för bergvärmesystem. Och generellt sett är det att vi undviker överdimensionering så att man inte får ett system som kokar sönder. Det är viktigt och att kunna begränsa temperaturerna i systemet. Och samtidigt är det ju ibland ett motsatsförhållande. Om man använder borrhål för att kyla fastigheten så kanske man inte kan dumpa hur mycket värme som helst i borrhålen. Det är väl viktigt att hålla så att säga, reda på det hela. Här har vi ett exempel av mer att man både styr temperatur och flöde i systemet. Att kunna hantera expansionen av solvärmemediet är jätteviktigt för livslängd och för att systemen ska hålla över tid. Men även att hantera luft i solvärmesystemet. Luft kommer in på vintertid när temperaturerna i systemen är låga. Då sugs luft in i glykolen och det är viktigt att få väckt den så att man får igång systemet när första solstrålarna kommer i slutet på februari hos oss. Så att man inte har stopp i cirkulationen. På bilden här ser vi en som har både solel och solvärme på taket på en villa. Det kanske är lite otydligt. Mera är viktigt är ju det här med beräkningsprogram, hur man beräknar och att man har antingen uppmätta laster och temperaturer i de olika systemdelarna och kan kvantifiera hur mycket som energibalansen behöver för varje år. Jag försökte få upp en PDF, men det kanske man inte kan plocka upp hur som helst. Ja, du får nog avsluta och så får du nog dela igen i så fall. Okej. Okay. Jag ville bara belysa vikten av att man har ett bra dimensioneringsprogram så att man kan simulera hela året och få med alla parametrar på rätt sätt. Så att säga. Det är väl, ja, sen vet jag inte, men jag kanske har några frågor. Några saker. Jag tänkte börja då som vanligt. Eftersom vi pratar om det här med teknikutveckling. Du har ju en enorm mångårig erfarenhet av solvärme och biobränsle i alla dess former. Vad ser du den stora möjligheten till de här kostnadssänkningarna som Viktor och Johan pratade om? Alltså det finns ju företag i Sverige som utvecklar lager för både värme och kyla. Så att det finns ju, tekniken finns ju redan. Det är ju bara att man måste ju investera för att bygga de här stora lagren. Men det är just lagringsfrågan som du ser där man har de stora möjligheterna att pressa kostnaden? Nej, men framförallt att öka nyttan. Att nyttan av solvärme blir större om man har bra och riktiga lager som är väl anpassade för städer och stora tätorter. Mm. Det är väl inte så jag ser det. Sen själva solfångarna, de finns ju redan och de kan ju också kanske utvecklas lite grann. Men det är framförallt att placera dem rätt och hitta rätt placering i byggnader, fastigheter och miljö. Så att att underhållet på solvärme är jätteviktigt. Att man har personal som kan hantera dem över långa tider.
menar, vi pratar om system som ska hålla kanske 20-30 år. Och då byter man driftpersonal många gånger. Ibland har det hänt. Jag har hört flera exempel bland annat från Örebro eller liknande, Karlstad. Att när man har bytt personal, då har systemet gått ner. Och det är ju jättesynd på en bra investering i grunden som har en potential att ge stor nytta. Ja, men det är riktigt. Förvaltningen är ju oerhört väsentlig. Och ett företag som Ekstra är ett bra exempel på det, där man har anläggningar som är från faktiskt sent 70-tal som fortfarande är modig, och det beror på förvaltningen till stor utsträckning. Ska vi se om Lina har fångat upp någon fråga, eller om det är någon annan som vill spontant komma in med en fråga, så har vi faktiskt någon minut till det, tror jag. Ja, det finns faktiskt inget i chatten kopplat till just det här, även om det är andra intressanta saker som diskuteras där. Men jag fångar ju upp det här med lager som en otroligt viktig fråga, och naturligtvis också det här med kompetensen. Jag förstår att den är ju en utmaning att bibehålla, så att säga, när det har gått upp och ner som det har gjort. Då har vi ätit in några minuter, och det är ju alltid roligt. Sven-Ove, du är en gammal och god kamrat, och vi har känt varandra i många år. Jag ser inte dig i bild, men jag ser dina fina bilder. Så att jag skickar en applåd till dig från allihopa. Ja, tack, tack. Jag hoppas att du är med här framöver. Så det kan ju komma andra frågeställningar där du kan hoppa in och hjälpa oss med goda svar. Mm. Tusen tack. Då är tanken att vi ska ha med oss Mikael Jonsson här från EcoScience. Ja, ni har mig med. Vi har dig med. Ja, du är nere i Blekinge, är det så? Jajamän, jag sitter ihop med Stefan Jurén som är vår marknadschef och Johan Lindström som är vår tekniska chef. Så kommer det upp en massa tekniska frågor, så jag är helt säker på att vi kan svara på dem. Vad bra, och här kommer dina fina bilder. Jag hälsar dig varmt välkommen här, och varsågod och kör på, så har du på dig 20 minuter här och gärna lite utrymme för frågor på slutet. Så scenen är din, eller scenen är eran. Varsågoda. Ja. Tackar vi för det. Ja, när det gäller storskalighet, jag har väl inte varit inne i de här projekten i den dimensionen som har diskuterats innan, men jag tror att det här kan bli en intressant presentation i alla fall, om man nu ska kalla det för medelskalighet, det som vi håller på med. EcoScience, ja, lite om vår historik får vi väl börja med. Och då är det ju så att vårt företag EcoScience, då vi startade 2009 då, egentligen med grunden i att skapa det optimala och framtidssäkra energisystemet. Och vi kommer tillbaka då till vad som är våra produkter. Vi har P-märkta produkter, vi tillverkar dem och utvecklar dem i Ronneby i Sverige. Vi tycker det är viktigt med att man utvecklar, så att säga, teknik inom det här området i Sverige. Och vi jobbar med produkter då som är både anpassade för villor och större projekt. Fullt återvinningsbara, miljöanpassade. Och sen är det så att vi dimensionerar ju och konstruerar de här stora systemen själva då, så vi har full kompetens inom vårt hus. Va? Och man kan säga att grunden till att allting det här startade var ju då med de här systemen, men också faktiskt med solvärme, så var någon form av basenergiförmedlare när vi började med det här. Om solvärme, ja, vad tycker vi om hur solvärme hanteras i Sverige? Då måste man ju vara lite kritisk, va? Staten, installatörer, producenter är ju extremt dåliga på att informera om solvärme. Va? Idag är det ju bara solel som diskuteras och som stöttas på många olika sätt. Va? Och slutkonsumenten har vet absolut inte skillnaden mellan solel och solvärme. Och här har ju hela branschen en utmaning att verkligen utbilda och få ut den här informationen till marknaden, för den är extremt dålig då. Man ska ju inte heller glömma, om vi jämför solel och solvärme som för en, till exempel en normalvilla, så är ju faktiskt solvärmen upp till 4 gånger mer effektiv än vad solelen är. Vilket innebär att kräver en avsevärt mindre installationsyta på tak, som i många fall kan vara, så att säga, väldigt positivt. Solvärmebidraget tog man bort 2011. Varför? Jag har aldrig fått något svar på den frågan egentligen. Men vi tycker det är ännu konstigare att när det gäller de här ackumuleringsbidragen för framtiden, så inte ens där har man tagit hänsyn till solvärme. Vi har alltså varit i kontakt med myndigheterna när det gäller här, och då talar man ju bara om att jo, för batterier så finns det ju ett ackumuleringsbidrag, men
Och batterier är ju inte helt miljövänliga att tillverka, va? Men vatten är ju faktiskt det. Men där finns inga bidrag överhuvudtaget idag, vilket ju inte vi kan förstå. Och det kanske finns någon som kan svara på det i det här forumet. Vi ska ju inte heller förglömma att ett hushålls största kostnader för varmvatten och värme, det är ju faktiskt, det är ju cirka 50% av kostnaden man har. Och sen så tycker vi att solvärme är perfekt för att lyfta bastemperaturen på tappkallvatten i olika former. Ja, det var egentligen här det startade. Så det här är vår basprodukt som vi jobbar med. Och det är ett system, kan man kalla det för, ett energisystem där vi försöker egentligen få ett förnybart hantering av våra energikonsumtioner och energikällor. Och det här systemet i grunden bygger på att alltid solvärme är det prioriterade, för det var det som var vår grund när vi startade det här projektet. Och det innebär i princip att vi kan mixa de här olika källorna, medan däremot där vi alltid prioriterar solvärme i grunden. Och där vi sen då kan skicka ut det här i olika former, som tappvatten, direktkoppling till pool. Vi kört ett antal projekt där vi även så att säga förvärmer inkommande vatten till disk, tvätt och tork. Och naturligtvis är inte det här för storskalighet, men jag tror det kan vara intressant ändå att få se att i grunden så är det solvärme som är liksom basen för det här. Vi standardlevererar då våra produkter med tappvattenmoduler för såväl tappvatten då och för solvärme. Och det här är ju liksom standard igen då, med prioritering på solvärme. Jobbar med sunda hus, är med i IG passivhus och har också installerat ett antal passivhus i landet. Vi var faktiskt den första och enda, vad vi vet, ackumulatortanken eller energisystemet som fick P-märkning. Och vi har även världspatent i ett antal länder i världen då. Och lite så här, vi har ju alltså utvecklat då styrsystem för vår produkt, och där vi då kan jobba med de här olika energikällorna. Och där vi då bestämmer helt enkelt hur effektivt man kan köra mixningen då med solvärme som grund och med tillkommande värmekällor för stöttning. Och här jobbar vi i princip med samma teknik från villasystem till större system, som ni då kan se till höger på den här bilden. Och ska vi då komma till lite intressanta saker, så får vi väl börja med villor. Här har vi en villa i Bräkne-Hoby utanför Ronneby. Där vi har väl egentligen, vi brukar kalla det, vi har allt på den. Och där man faktiskt lyckas att uppnå en 0 kilowatts konsumtion på årsbasis. Här kombinerar vi solceller. Solvärme igen, grunden till uppvärmning i den här fastigheten. Vi kombinerar med luft-vattenvärmepump, vattenmantlad kakelugn, golvvärme, vätskebatteri till ventilation då, FTX. Och sen kör vi även komfortkyla under sommarhalvåret. Inte storskalighet, men jag tycker det är än igen väldigt intressant att se att det är faktiskt solvärmen igen som är liksom den grundläggande energikällan. Och mellan 4-6 månader per år så behöver man alltså inte ha någon annan tillskott än solvärme i det här fallet. Jobbar vi och står vidare upp till lite större projekt som vi har installerat, så har vi, som jag tycker, en av de bästa exemplen på hur man kan hantera solvärme, så är det på Karlsåbadet i Eslöv. Och pratar vi investeringar och kostnader, så är ju det här en ombyggnad, alltså inte en nybyggnation helt och hållet. Så var solvärmedelen ungefär 3% av den totala investeringen. Vi har då 235 vakuumrör, vi har 50 plana solpaneler och vi har 15 ackumulatortankar då på en total volym på 36 000 liter. De här kör vi kaskad. Jättebra, har stora lager, men ska man utnyttja solvärmen på ett effektivt sätt så anser vi att man ska köra kaskadreglering. Då får man snabb återkoppling av solvärmen och kan snabbt utnyttja den. Och framförallt i en stor badanläggning där folk kommer in tidigt på dagarna och simma och duscha, så vill man ju inte vänta med att få upp de temperaturer man behöver, utan här tycker vi att man kan utnyttja det på ett väldigt effektivt sätt. Startade 2011, producerat 6,2. Besparing ungefär 5,5 miljoner hittills jämfört med om man skulle kört fjärrvärme här. Och man hade alltså en återbetalningstid på den här anläggningen på 5,7 år, vilket vi tycker är helt otroligt.
borde vara omöjligt att säga nej till den här typen av investering. Man har 65 000 besökare per år. Man har 25 meters bassäng inom och utomhus. Man har 50 meters bassäng utomhus. Man har äventyrsdel som ni ser på bilden. Duscha, bubbelpooler, rehabbassänger. Som då man försörjer. Det här är ju en kombianläggning då där man kombinerar fjärrvärme och solvärme. Ger en liten större bild av hur det här kan se ut så tänkte jag skulle köra en liten filmsnutt för att ge er en vy av det här. Och skulle man då ta en koppling till det här och om man nu skulle tänka sig att det här skulle vara ett solel istället som man hade installerat där så hade man ju fått skaffa sig något större takyta för att hantera de här effekterna naturligtvis. Vilket år byggdes denna? Mellan 2011 och 2012. Okay. Och den första delen 2011 kombinerade med bowlinghallen som vi nog snart ser i bild också. Det gjordes 2012. Har gått helt problemfritt under de här åren. Så jag håller verkligen med att det är stabilt. Solvärme är stabilt om man bygger rätt från början. Och vi har ju då designat hela anläggningen, dimensionerat den, alla ingående komponenter, styrsystem. Kan du säga någonting om förvaltningen där? Liksom, har ni utbildat personal i årlig tillsyn eller någonting annat som du vill nämna? Just för absolut utbildat personalen i årlig tillsyn. Och håller ju kontinuerlig kontakt och har även haft så att säga, även systemuppföljning då, offline. Från vår sida där vi har kunnat följa anläggningen under de här åren. Har fungerat utomordentligt måste jag säga. Men det som precis som sades innan att utbildningen är viktig. Följ upp när man byter personal. Se till att kunskaperna följer med. Så fungerar det klockrent måste jag säga. Ja, nu ska vi se. Då går vi vidare till nästa då. Det är också vad man kan använda solvärme till. Här har vi ju en central värmedel då för 11 radhus i Mörrum i Blekinge. Jobbar vi med 18 vakuumrör och en systemtank och med 3 buffertankar då. Eller samma sak där för att jobba med kaskadreglering då. Fortsätt till Hyllie, ask 2, 50 lägenheter. Komplett solvärmesystem med årsproduktion på 50 000. Här har vi överordnat styrsystem för solvärme, fjärrvärmeproduktion. Varmvatten och ventilation. Och som man säger 48 stycken då paneler. Här jobbar vi med förvärmning av inkommande fjärrvärme. Helt enkelt lyfta bastemperaturen i systemet. Då, vilket ju är väldigt... Jag menar, här kan vi förvärma systemtemperaturen. Även om vi bara har 20 grader i solfångarna så kan vi alltså lyfta från... Normalt tappat en temperatur och lyfta det till 20 grader och därmed så alla redan där då ligger vi med en klar energibesparing. Ja, Vasakronan i Stockholm jobbar vi också med solvärme och här skulle jag säga att med de utrymmena som finns på tak
på den här fastigheten så skulle ju inte en solel vara ett alternativ i det här fallet. Här då så har vi ju kontorslandskap med restauranger i botten, och det kan ju bara vara, nu är inte detta solvärme, men bara för att ge en liten feedback där på andra saker, så har vi även spillvatten återvinning på den här fastigheten då, där hela underdelen är restauranger och ett komplement då till solvärme i det här fallet. Habsund, Statens fastighetsverk, stor anläggning, kombi med pelletpannor och försörjer ju både jordbruk och fastighet i det här fallet med ett nätvärmenätet. Och har vi då jobbat fram även med styrsystem och vi har ju allting med larm, energistatistik och så vidare. Vi kan följa det här likadant. Liten flödesbild på det här från Habsund. Sen är det ju så att det är ju så, precis som jag har sagt innan, det här, att solvärmen har ju haft det väldigt svårt, men vi tycker att det börjar röra på sig. Vi har två nya projekt på gång nu som jag bara tänkte lite kort. Vi har ett i Jönköping då, 88 lägenheter, har vi 60 solfångare och jobbar likadant där med förvärmning och fjärrvärme. Och även ett projekt till då som vi håller på att värna mot, som är lite mindre då, men också samma princip med förvärmning av fjärrvärmenätet. Ja, sen var jag nog färdig så långt. Okej, härligt. Ni är effektiva, ni som är från branschen, uppenbarligen. Väldigt intressant, måste jag säga, och fina projekt. Jag har två frågor som jag inleder med. Det ena är, har ni egna solfångare eller köper ni in solfångare? Nej, vi köper in solfångare. Ja, utan det är ju tankarna som vi producerar hos oss då. Och sen köper vi in. Följdfrågan blir om ni står för hela entreprenaden eller om ni delar upp den, eller hur sker det? Vi står ju ofta för hela solvärmeinstallationen, förutom rörinstallationen då, kan man säga. För övrigt så står vi för allting. Okej, bra. Och då ställer jag den sista, eller jag ställer samma fråga till dig som jag kommer göra till alla från branschen. Och det är, vad ser du den stora utvecklingspotentialen som de här... Viktor och Johan nämnde i sina studier. Kan du peka på någonting direkt? Ja, vi kan ju se på alla de installationer vi har gjort så är det ju otroligt effektivt med solvärme. Och det är väl enda vi kan säga med vår erfarenhet att den här kombon att lyfta bastemperaturerna på inkommande tappvarmvatten, om vi tar de här lite större installationerna, det är ju där vi känner att den stora vinsten finns. Och ett utomordentligt medie att så att säga kombinera med andra energikällor. Det behöver ju inte bara vara fjärrvärme i det här nätet. Alltså det finns ju fler energikällor än fjärrvärme att kombinera. Utomordentligt att kombinera med effektivt. Alla säger att det är dyrt. Nej, jag håller inte alls med. Det är ju så att en, om man nu ska jämföra en solvärme eller en solelinstallation, om man tar det så att säga rakt upp och ner, så finns det ju ingenting som säger att en solvärmeinstallation behöver bli dyrare. Man har en klart mindre takyta som man behöver utnyttja för samma effekter. Och i slutändan så tror jag faktiskt att vi inte är så långt ifrån varandra. Så att för oss borde finnas en jättepotential i det här. Men staten måste göra någonting. Jag menar, varför ska det vara bidrag på allt annat men inte på solvärme? Jag kan inte förstå. Så enkelt är det. Ja. Okej, vi ska se om vi har några frågor ute i eten här. Vi börjar med Lina som håller koll på chatten och sen ser vi om någon vill gå in via mikrofon. Men jag lämnar till dig först, Lina. Ja, men det var dels en liten fråga här kring det här med förvärmning av fjärrvärmevattnet. Det tyckte jag också var väldigt intressant att höra om. Vilket vatten är det som förvärms, var frågan då? Är det alltså själva... Vattnet, tappvattnet, kallvattnet. Det är tappvattnet, ja. Mm. Och sen var det en fråga också kopplad till den här fina filmen. Dels när det byggdes, men det tror jag du sa. 2012 var det, va? Ja, 2012. Ja. Och sen hur mycket värme som produceras i anläggningen där? Ja, jag tror det stod inte det i prestation. Det kanske inte det gjorde. Det kanske det gjorde sen efter frågan ställdes. Tänkte inte jag på. Ja, 355 megawattimmar per år ligger det på. Ja, ja, det var frågorna från chatten här, Lars. Okej, men då tackar vi Blekinge och vi tackar EcoScience och vi tackar Mikael och kollegorna. Och det blir en stor applåd här från Falkenberg och hela världen. Tusen tack.
Tackar. Så går vi vidare och då har vi Kent Samuelsson här som är en god handledning. Om jag inte är fel under detta, men jag tror väl, jag vet inte om du bor i Halland, Kent, men företaget är i varje fall i Kungsbacka. Och du ska prata lite grann om hybrider och det är ju intressant, måste jag säga. Och lite grann vad det har för potential. Och då är vi väl och gränsar mellan solel och solvärme. Och det kanske är den bästa av alla världar, att vi kan kombinera både värmen och elen från solen. Men Kent, är du med oss? Jajamän, jag är med. Härligt, härligt. Då ska du ha några bilder. Ja, vi är ju precis hitflyttade till Halland. Vi är precis nyinflyttade. Ja. Men vi kan kalla oss för hallänningar nu. Det är helt okej. Okay. Nu ska vi se. Share screen. Ja, jag heter Kent Samuelsson då. Jag är vd på Samstra AB. Vi kan inte kallas nystartat, men vi är ett litet bolag. Håller på att växa. Och vi har stor fokus på energibesparing och omställning från fossila bränslen till solenergi då. Och vad jag ska gå igenom är vad vi tror kan bli storskalig solvärme med kalla hybrider. Och solvärme 1.0 som jag kallar det är ju stort i hela världen. Men mest i ökenklimat där man kan ha koncentrerade kraftverk. Men i Sverige är det inte lika lätt. Men vi har ju kämpat på med plana solfångare och bakgrundssolfångare. Och ganska mycket. Men det är det här som egentligen har blivit det stora i Sverige. Det är ju solvärme 2.0. Alltså en vanlig värmepump då. Och det finns det ganska mycket av, både jordvärme, bergvärme och luftvatten. Men bergvärme, om ni ser den här kartan här nu då, så ser man, jag tror ni ser, nu ser ni min, varje sån här liten blå prick är ju ett till, upp till hundratals borrhål. Så med lite fantasi kan man faktiskt föreställa sig hur perforerad ytan är av Sverige. Och det är rejält många alltså. Vi har... Det här är gamla siffror, men 550 000 villor var det för några år sedan som hade bergvärme och vi hade 16 000 fastigheter. Så det har ju naturligtvis ökat nu då. Men vi hade också 600 000 villor med direktverkan el som var kvar sedan vi byggde kärnkraften. Så här finns lite att bita i. Och ja, det har man ju gjort redan då. Här har vi lite exempel på Långedrag i Göteborg. Vi har Sisjön i Göteborg. Och som alltid så är ju Stockholm världsledande i Sverige då. Så här har vi Bromma och här har vi Hagsätra. Så här finns det gott om det. Det som har hänt nu då kan man säga, det är att vi har varit så duktiga så att vi har alltså borrat väldigt mycket och väldigt tätt. Så hålen börjar till och med påverka varandra. Man brukar räkna med att två borrhål som är 20 meter ifrån varandra, de påverkar varandra med negativt med 1 grad efter 20-25 år. Och då kan man ju tänka sig vad som händer om den grannen har borrat och den och den och den. Då har man 4 grannar som påverkar varandra. Och då är det alltså minus 4 grader på hålen efter 25 år. Så det är klart att det är väl inte så bra. Men vi har ju kommuner och länsstyrelser som håller koll på detta, att vi inte bara är för nära varandra. Men det finns alltså i den vetenskapliga skrift som Göran Hellström bland annat har stått författare till, att om man återladdar hålen så försvinner den här påverkanseffekten. Så det har vi tagit fasta på lite grann då. Och då har vi tagit fram något som vi kallar för solvärme 3.0 här på Samster. Och det är inget nytt under solen egentligen, annat än att vi har gjort vi har en patenterad lösning för att göra en riktig lågtemperaturlösning. Så vi har gjort det att vi har en kylande baksida som alla andra. Det kallas för PVT egentligen. Och vi har lite på göteborgsvis så kallar vi våran CPVT då. Cold Photovoltaic Thermal. Så vi har lämnat en liten luftspalt bakom här. Så att när systemet går i stagnation så kan vi aldrig få högre temperaturer här bak än i princip den temperatur som man har bakom här i skuggan. Så det är ju samma som utetemperaturen vid taket då. Så vi eliminerar kokrisken i våra system. Vi kan använda PM-rörsystem. Och eftersom vi kör med låga temperaturer och det inte kokar så kan vi sätta luftning på toppen här också. Så vi eliminerar även luftproblem i systemen då. Så
Systemen har alltså en lättare att överleva över tid och behöver inte all den här kärleken som ett vanligt solvärmesystem behöver då. Och jag har kört även solvärme, vanliga solvärmelösningar tillsammans med värmepump. Och problemet då var att man pendlar ju mellan väldigt höga och väldigt låga temperaturer, vilket gör att man får välja påfrestningar på rörsystem och kopplingar och annat, så det kan springa läck då. Så det är därför vi har fokuserat på denna. Och när vi kyler nu solcellerna då, alla som jobbar med solel, de vet att man har problem med solpanelerna blir alltså sämre och sämre ju varmare de blir. När man köper solpanelen så är den spesad vid 25 grader, STC. Och så har man oftast en siffra som heter NOCT. Det är alltså vilken verkningsgrad man har vid driftstemperatur. Och driftstemperaturen anges till 48 grader eller någonting. Men vi som håller på med solpaneler, vi vet att de lätt kan bli 60-65 grader varma en sommardag. Det är som man bränner sig när man lägger handen på. När vi då sätter igång värmepumparna eller skyfflar upp kallt vatten från borrhålen, så sänker vi ner temperaturen till under 10 grader här på panelerna. Och då kan vi alltså få upp till 20% bättre verkningsgrad på panelerna. Och när vi då skickar ner överskottsvärme i hålen och värmer hålen på sommaren, så får vi upp temperaturen även till värmepumpen. Och även där så kan vi alltså få upp till 20% mer verkningsgrad på själva värmepumpen. Så lite win-win combination skulle jag säga, om man ska göra till det lite grann. Och här är våran mycket enkla lösning. Vi har tagit en kommersiell solpanel och hybridiserat denna på det sätt som jag beskrev alldeles innan. Och det har vi patenterat, det sättet, så det är ute på åtminstone Europanivå nu då. Och i och med detta så kan vi följa med utvecklingen också. Så att från början hybridiserade vi 250 paneler. Nu är vi uppe på 325 paneler och nästa steg är 355 paneler. Så vi följer hela tiden med utvecklingen då. Och det som är lite unikt med detta, det är att den jobbar ju alltså dygnet runt, året runt, så länge det är varmare på taket än nere i borrhålen. Så vi jobbar alltså även vintertid när det är 3-4 plusgrader ute, vågrätt regn och blåst och annat, vilket förekommer även om det är väldigt sällan i Göteborg. Men vi har sånt väder och det är ypperligt hybridväder. Vi kallar det mesta i hybridväder utom när det är minusgrader och natt och kallt och torrt. Då får man hämta energi någon annanstans. Så bara för att göra en liten åskådliggörare här, så har jag normerat en yta på 1,65 kvadrat, vilket är en vanlig solpanelstorlek. Nu börjar det inte vara det längre, för nu går de upp i storlek. Men en vanlig solpanel då ligger på kanske 300 kWh per år i solel då. En termisk ligger högre, 825 kWh. Och då får man varmvatten, märkvärd här. Alltså 50 gradigt varmvatten vi räknar med. Och då tittar vi på en CPVT. Den kan ge upp till 3000 kWh om man har ett riktigt, riktigt kallt borrlager. Det här är då lågvärdig värme, men det är dock kilowattimmar det också. Och i och med att vi kyler panelen då, så får vi ut betydligt mer elenergi från panelen då. Så det är intressant att jämföra de här staplarna då. Även om det är lite äpplen och päron, det får ni ju acceptera. Och de olika alternativen att ackumulera energin är ju viktigt att de tajmas till själva tekniken då. Så solceller, då kan man ha ett husbatteri. Om vi har 10 kWh, det är ett dygnslager. Då kostar det 6 000 per kWh. Här kan man ju få bidrag då. Så kanske man kan komma ner till 3 000 kronor per kWh. Om vi tittar på ett småskaligt solfångarlager, en systemtank där man gör varmvatten. Så delta T som gör att man kan lagra kanske 30 kWh på dygnsbasis. Här har vi 1000 kronor per kilowattimme i kostnad då. Det här går säkert att komma ner till om man har ett större delta T och så vidare. Men om vi tittar på solhybriderna då, så använder de ett borrhål som redan finns där i många fall. Och det kostar 75 000 kronor att borra. Vi kan lagra ungefär 20 000 kilowattimmar på årsbasis i det.
Så det ger ju en betydligt mindre kilowattimmes kostnad. Och det här är, märk väl, ett säsongslager. Viktigt att komma ihåg. Och det är småskaliga lager. Storskaliga lager på solfångarsidan kan man ju få ner betydligt lägre än så här. Men då pratar man om riktigt stora bassänger och annat. Och det här har vi utnyttjat hittills i vår verksamhet, så har vi mest jobbat på stora fastigheter. Då istället för geoenergilager, det vill säga 20 meter mellan hålen, så har vi gått ner och gjort en geoackumulator. Så vi har borrat mindre, vi har borrat tätare, och på så sätt har vi dratt ner kostnaden för borrlagret. Och i flera fall så har den nettobesparingen har alltså bekostat solhybridflaket då. Och det är ju det att många fastigheter har ju inte så mycket tomt att tillgå, så man behöver ha den här tätare borrlaget för att överhuvudtaget kunna sätta dit bergvärme. Här ser vi ett enskilt hål, kan man säga, som borras från början och inte har någon påverkan från andra hål. Och här ser vi att efter ungefär 6 år så uppnår hålet sin arbetstemperatur. Och sen händer det inte så mycket mer, medan att man går ner på minussidan på vintern här och man pikar någonstans kring 5-6 grader på sommaren då. Så det här fungerar ju betydligt bättre än en luftvattenvärmepump, eftersom man inte har så mycket kallare än 0 grader då. Men på sommaren så har man ju ganska kall, ja, vår och höst framförallt då när det finns behov. Då har man betydligt kallare i en bergvärmeanläggning än vad man har i en luftvattenvärmepump. Så sätt så är ju luftvattenvärmepumpen överlägsen på vår och höst och sommar. Medan bergvärmeanläggningen är ju mest överlägsen på vintern här då. Här har vi situationen om det är fler som har borrat, om man har några grannar som har blivit frestade av att göra samma sak. Då börjar alla här uppe och så sjunker man ner, men så fortsätter det att sjunka. Och det här händer även om man överbelastar hålen, alltså sätter dit för stor värmepump för hålet. Då fortsätter man att lasta ner hålet, så man efter 23-24 år så fortsätter man alltså att göra kallare och kallare. Och det här är ju ingen bra situation för en bergvärme. Då slutar man ju till slut ganska långt ner, och så blir det en anläggning som funkar som luftvatten året om när det är kallt ute då. Här har vi en situation där man har fått för sig att man ska återladda hålet med hybrider. Och då ser ni här att hålet fortsätter att ha samma kapacitet år efter år efter år efter år. Så det här är en trevlig situation vi vill uppnå. Här är ett loggat borrlager på en anläggning som vi satt igång för bakåt 2015 ungefär. Ja, 2016 tror vi satt igång den här. Och år efter år så kommer vi upp till 10-12 grader. Och år efter år så kommer vi ner till 0 grader. Och det som är intressant är att den alltså går som luftvattenvärmepump hela vår och höst och sommarhalvåret. Och sen på vinterhalvåret så går den som bergvärmeanläggning. Här har vi alltså borrat betydligt mindre. Vi har borrat ungefär 55% av vad man borrar på en normal anläggning. Så vi kommer ju ner till samma nivå som en vanlig anläggning här på vintertid. Och vi skulle ju prata storskalighet, så därför så visar jag då vad vi har gjort på den här sidan, åtminstone på större fastigheter. Och det som vi började med för ett tag sedan då, för 6 år sedan ännu, då gjorde vi pennygången här borta. Det är 2 stycken U-hus. Och den drog ungefär 1,1 gigawattimmar per år, alltså 1100 megawattimmar. Och vi har kapat ner detta till dra ungefär 40% idag. Vi samkör alltså fjärrvärme, kör vi fortfarande varmvatten stora delar av året. Och så kör vi värmepumpar och solhybrider på vintern. Och nu har Stena gått vidare med nästa anläggning här. Och här ligger det bara 100 hybrider mot 160 här borta. Och det kommer jag till alldeles strax. Den första anläggningen borrade vi bara på innergården här. Och egentligen skulle det borras runt om alltihop här. Men det var berg och det var fornfynd. Då var det allt möjligt konstigt. Så vi knödde in hela borrlagret här. Och så kompenserade vi det med 160 hybrider. Och så ser ni de andra 2 U-husen här borta. Och det är de vi har gett oss på nu.
Där har vi lyckats få till ett borrlager som ligger, här har de redan gjort ordning inne i gården så vi vill inte röra den. Så här har vi lagt ett borrlager som ligger längs kanten här. Så det har lite öppnare topologi, så då samlar vi ihop energi från omgivningen lite bättre. Och därför har vi, dels för att hybriderna är effektivare idag än vad de var för 6 år sedan. Och dels att vi inte behöver återladda lika mycket. Men inte för det. Alltså den här gamla anläggningen där återladdar vi alltså över 300 megawattimmar per år med hybriderna. Förutom elström då som vi har ungefär 40 megawattimmar. Och sen på den här nya anläggningen så återladdar vi 200-250 megawattimmar per år termiskt. Och så har vi cirka 32 megawattimmar siktar vi på här i elgenerering. Här är en kontorlagerfastighet uppe i Kungälv. Den gjorde vi också 2016. Den var lite kul för den var direktverkande eluppvärm. Där gjorde de en tillbyggnad samtidigt som vi satte vårt energisystem. Hybridflaket ligger på en liten flik av den första lagerbyggnaden här. Och så är det en kontorlager som vi tillsatte friskyla dessutom. Så här återladdar vi 200 megawattimmar drygt från hybriderna. Och vi har friskyla dessutom på sommaren. Så vi tar ungefär 30 megawattimmar friskyla. Så hela fastigheten är numera värmepumpsuppvärmd. Och drar en bråkdel av ursprungliga energi. Men då har vi dratt av de 30 megawattimmarna som solflaket ger också då. Här har vi en annan kul anläggning. Det är Sveriges äldsta golfbana. Det är Hobos golfbana. Och de hade 4 svinkalla borrhål här nere. Och en havererad värmepump som hade gått sönder på grund av att hålen antagligen var för kalla. Så vi satte in en större värmepump och la upp 32 hybrider. Och det har funkat klockrent. Inte helt klockrent får man säga. Jag kommer till det snart. Så här ser det ut runt omkring här då. Så vi hoppas ju att alla Hovåsborna tittar på den här anläggningen. Hur den fungerar. För här har de ju också problem naturligtvis. Men vi hoppas att de inte tittar för nära. För så här ser det ut när en förlupen golfboll från fairway bana 1 har tagit sig helt fel håll. Det var inte så vackert. Men den har vi fått byta ut då naturligtvis. Så det är inte helt problemfritt med hybrider heller. När det är golfbollar i närheten. Här har vi en kul anläggning. Det är tornet som har byggt ner i Halmstad. Det är Lundgrens trädgårdar. Och här ser ni ligger paneler här, soppaneler. Och så här på det huset som undercentralen är då, så sitter det hybrider. Och här ser man lite noggrannare hur vårt rörsystem ser ut. Vi har alltså väldigt enkelt rörsystem. Det är en PM-slang som går på ett Tischermann och hämtar in energin från hybriderna på ett enkelt sätt här. Och så har vi sektionerat upp flaket i 6, 8 eller 10 grupper brukar vi sektionera upp flaken idag. Så det är lätt att stänga av och spola och få ut luften. Och så sitter det då luftning här uppe så att vi får ju aldrig någon luft i våra system. Och vi får aldrig några övertemperaturer heller då. Här ser ni ett flödesschema. Och det är ju inte så kul. Men det som är kul det är att våran del. Nu syns inte hybriderna just här på denna bilden. Men vårt ansvar är ju fram till denna växlan då. Och sen behöver vi inte bry oss om alla de här bitarna. Vi är med och projekterar. Men allt underhåll och så av det här systemet. Det behöver vi inte krångla med. Men det som är roligt med tornets fall då, det är att de oftast använder luften här också. Nu syns inte det just här, men normalt sett så förvärmer de tillluften på vintern med direkt med hålen. Och de förkyler även tillluften på sommaren. Så det är ganska trevligt att bo i deras lägenheter. Nu gjorde jag lite reklam för tornet, men det är de förtjänta av faktiskt. Det här är riktigt skoj. Ur våran synpunkt i alla fall. För när man har riktigt kallt i sitt borrlager som Strömstadbyggen hade då. De hade alltså en historia som jag skulle kunna berätta i en timme. Men kort sagt så har de kört lite hårt. Och de har bytt köldmedium i sina värmepumpar och kört ännu hårdare. Så de har
kylt ner sina hårlager till minus 5, 6, 7 grader. Och det var ju inte hållbart på sikt då. Så då tog de kontakt med oss. Och då ska vi då rädda deras borrlager, är det tänkt. Det har vi faktiskt inte lyckats med fullt ut, för att säga. För det var ingen lätt uppgift. Det kommer nog ta några år. Men på 1,5 år så har vi ju skyfflat ner alltså över 300 megawattimmar per år i deras borrlager. Och det som är intressant då, det är att vi kapar bort elpatron med det här. Elpatron och olja är det de som har fått köra, för de har inget fjärrvärmenät här uppe. Och det innebär att payoff-tiden på en sån här anläggning ligger någonstans kring 3-4 år. Och det är inte så lätt att slå faktiskt. För förutom de här 300 megawattimmarna värme då, som vi har skickat ner, så har vi ju producerat 30 megawattimmar el dessutom. Så det är en ganska bra anläggning. Och mycket tack vare Strömstadbyggens tålamod och humor. Och, ja, de är fruktansvärt roliga att jobba med alltså. Så vi har haft mycket kul tillsammans och vi har fått klura och klia oss i huvudet ganska mycket tillsammans. Det är inte helt lätt att rädda borrlager, kan jag avslöja. De är sönderfrusna, så det finns en hel del utmaningar. Jag tänker att vi går här lite grann mot fikatider. Men kör på, men vi vill ha lite frågor också. Är det utrymme för frågor? Ja, då får jag ju köra på här. Det här är Källby. De har också haft problem i 25 år med tjäle i marken. Och de har lyckats få bort det problemet på bara 1 år med våra hybrider. Det är också en supernöjd kund, kan man säga då. Okej, vi har nu släppt ett villapaket. Det släppte vi ju naturligtvis under pandemin här för att vi skulle få så svåra förhållanden som möjligt. Och det är tänkt att gå ut i stor skala. Så vad det gör i princip, det är att rädda upp anläggningar som har snurrat ett tag då. Och då hinner jag inte gå in på denna, men den kan ni ju... Om de som är intresserade får komma tillbaka till mig, så ser ni hur vi kan omvandla en sån här anläggning som drar så här mycket till bara så här lite. Då blir det en cliffhanger. Det här är vad vi kan göra i stor skala då. Och då är det tänkt att vi ska ge oss på de här 550 000 anläggningarna. Och nu förstår ni direkt att det kan inte samstyra själva. Jag kommer till det. Men till en kostnad på 29 miljoner per megawatt så kan vi alltså totalt sänka effekten i Sverige med 1350 megawatt. Och sen när det gäller direktverkande elhus så kan vi göra betydligt större inverkan. Nu kommer alltså Hesa Fredrik här mitt i. Men här kan vi göra riktigt stor nytta. Så här ser man ju att det är kärnkraftsklass då. Och större fastigheter kan vi göra det betydligt billigare, ner mot 25 miljoner per megawatt. Och det här är effekt alltså. Det här är inte energi, utan det är effekt jag pratar om, för att vi ska förbättra Sveriges effektbalans. Så ställer vi det i kostnad relation till kärnkraften då, 80-120 kronor per megawatt. Och vi måste förstärka elnätet om vi jobbar med utbyggd kraft dessutom då. Och det kostar ju en hel del. Och energimässigt, alltså vi ligger i terawattklassen här istället på den här metoden då. Och om vi totalt tittar på vad vi kan göra, så kan vi alltså reducera på fastigheter och villasystem upp till 40 terawattimmar per år. Och ni ser vad, alltså bara CO2-reduktionen är ju ganska imponerande. Och då frågar man sig, är det möjligt? Ja, det är det. Vi kan börja redan nu. Tekniken finns, vi kan vara klara om 10 år. Och vi får linjär nytta direkt. Och alla komponenterna finns. Inga problem så. Och vi skapar svenska arbetstillfällen. Och hur ska det gå till då? Jo, de här 550 000 bergvärmeanläggningar vi gjorde, när de började byggas, så fanns inte de här företagen ens. Det var småskuttar som började bygga. Nu har vi enormt stora bergvärmeföretag, enormt stora borrföretag. Och de som inte ens var påtänkta på 70-80-talet, de finns i stor mängd här, solinstallatörer. Så vi kan alltså göra detta med rätt aktörer på rätt sätt, så kan vi göra detta ganska fort. Så frågan är bara vem som vill hjälpa till här. För lilla Samste kan ju inte klara detta själva. Så vi behöver stora partners, vi behöver solkunnigt folk, vi behöver alla möjliga typer av människor som vill hjälpa till med detta. Så
Ja, tack för mig. Det var allt. Det blev en bra slutspurt. Det var snabb och effektiv, Kent. Jag brukar inleda frågorna, så jag gör väl det med dig också. Och den första frågan här är ju att vi har ju diskuterat det här med säsongslager. Och vad vi förknippar det med ofta, det är ju vattenmagasin i någon form. Om det är bergrum eller ståltankar eller någonting. Men, och du pratar ju om borrhålslager. Och den första frågan är ju det här, om du ser att det är mer effektivt och mer kostnadseffektivt. Och det är väl att lägga skeden i mun. Men tittar du även på det här med marklager? Är det någonting som är intressant? Ja, absolut. Det. Men vi jobbar ju lågtemperatur. Vi ser ju till så att vi lyfter upp marklager och berglager till, alltså så att de kommer upp till 10-12 grader. Och det innebär ju att i sin tur så åker de ju inte ner under nollan, särskilt lätt på vintern. Då, för varje grad vi höjer vårt lager så ökar vi verkningsgraden på värmepumparna med 3%. Så jag menar, vi är uppe på 10-15% verkningsgradsökning. Det är ganska stor effekt på värmepumpen. Både livslängdsmässigt och effektmässigt. Mm. Så underförstått då, så är du är mer attraherad, eller du tror mer på att lagra i borrhål och marken i stora vattenmagasin? Ja, det är ju mycket lättare framförallt. Vi kommer nu att borra med ström och vattenteknik tillsammans med Vassara bland annat. Så att energiåtgången för att göra ett hål, den är otroligt liten framöver. Så det är, jämfört med allt material och allt utrymme som behövs för ett vattenlager då alltså. Och det finns ju faktiskt vatten där i berggrunden också. Det är inte så att det är tätt berg, utan det är ju man gör ju så att ett vattenlager. Det är upp till 10% vatten i en del bergsbrickor som vi borrar då. Okej, jag har två frågor till bara med lite korta svar, och sen så ska vi se vad Lina har fångat upp ute i eten. Men jag antar att ni köper in paneler utifrån och sen monterar ni ihop er hybrid själva. Japp. Använder ni av polykristallina eller monokristallina? Eller vad är det för teknik ni kör med? Förut var det ju polykristallina, men nu är det ju bara monokristallina. Och nu är det ju dessutom, nu kommer ju Havcat också. Så nu byter vi teknologi en generation till här. Och det är ingen skillnad för er, utan ni gör det på samma sätt då? Japp. Okej. Okay. Och sen har jag bara min sista fråga här. Det är vad ni har för temperaturhöjning i kretsen. Vi försöker att hålla oss till ett max 10 graders delta T. Så att om man tar den temperaturen vi får upp från berget eller från värmepumpen, och så höjer vi den 10 grader, så vi har ganska höga flöden i systemet. Men vi försöker ju hela tiden försöka hålla oss under 20 grader på flaket. Och när vi gör så tar vi bort alla temperaturstyrkningar på solpanelerna också. Så vi inbillar oss ju att vi förlänger livet på solpanelerna väsentligt. Man slipper det här med delamineringseffekter och höga temperaturer och materialutmattning också. Mm. Okej, Lina, hur har vi det ute i världen och i etern? Jo, men det finns några frågor här faktiskt. Och en är min egen nu som jag har tänkt på, och du nämnde det nyss kring livslängden, men vad är det för livslängd egentligen på de här solhybriderna? Ja, vi räknar med att vi har samma livslängd som solpaneler, fast längre då, på grund av att vi tar bort temperaturstress och mekanisk stress på panelerna. Vi håller ju dem vid en låg jämn temperatur hela deras livslängd i princip, utom om det skulle bli ett strömavbrott då förstås, men då kommer de inte upp mer än kanske något tillfälle, kommer de upp i temperatur. Mm. Och sen en annan tidsfråga från Marie här. Hon undrar hur lång tid som anläggningarna liksom har utvärderats, de som du tog upp som exempel här. Hur lång tidsspann tittar ni på dem? De första anläggningarna gjorde vi på villanivå från 2014. Och de första fastighetsanläggningarna gjorde vi 2015. Och vi följer ju dem med uppkopplade skadasystem och tittar alltså mer än vad normala värmeanläggningar följs då. Så tittar ju vi ganska noga på våra system. Vad har ni för prognosutveckling? Alltså om du tittar på, om du vill säga siffror, så kan du säga, om du lägger en femårsplan eller tioårsplan, hur mycket kommer ni öka omsättningen tror du i procent? Jag kan säga så här att hittills har vi ju sålt ungefär totalt sett 2500 hybrider. Och då började vi 2015 i princip.
Och nästa år så har vi anläggningar som överstiger detta. Vi har alltså i order och i projektering har vi över 2,500 hybrider. Så om man tittar på den här statistiken på solvärmeförsäljning så ligger vi på 4 till 4,5 tusen kvadrat som vi ska sälja här under 2022. Så vi säljer alltså mer än vad hela solvärmebranschen. Och då får man betänka att vi är inget stort företag. Vi är 10 anställda nu, har nyss blivit. Ja, jag fick ju stränga order här av arrangören att vi skulle fika senast 15:10. Så men ta en fråga så får Kenneth svara på 20 sekunder. Ja, okej. Okay. Då var det en fråga kring borrhålen. Ja. Och att de har olika diameter. Är det så att de liksom, att det är någon form av cement som gör att de inte kollapsar de här hålen? Är det det som gör? Nej. Nej, man borrar ner i berg. Men att de har olika diameter då? Vad är... Ja, normalt sett är ett 4,5 tum är ju ett normalt bergvärmehål. Vassar har tagit fram en teknik där man borrar med, man kallar det för V70 och V50. Då är de alltså precis så att slangen får plats. Och då kommer ju slangen inte ha en massa, vatten är ingen isolator. Så då blir det svårt, ju mer vatten man har stående från slangen och ut till berget, desto svårare är det att föra över energin. Så där har vi testat på Penny 43 faktiskt, en av de första anläggningarna. Så den kommer att utvecklas ytterligare, den tekniken nu. Men hålen kollapsar ju inte normalt sett. Det gör de inte. Om man fryser dem väldigt hårt så kan det bli kärlsprängning däremot. Det kan vara ett problem, det är riktigt. Mm. Okej, okay, men då känner jag att vi kommer ticka över till 15:10 och vi ska köra igång 15:20. Kent, du har definitivt kvarat in som anledning, det måste jag säga. Med råge. Det är bra. Härligt! Peter, då är vi i Lerum plötsligt. Då har vi lämnat Halland och kommit in i Västra Götaland. Så jag hälsar dig varmt välkommen. Och du har, det står bara 10 minuter på dig. Ja, precis. Jag tänkte att vi ger en liten glimt av vad vi hittar på här i Lerum. Jag får tacka att jag blir inbjuden till en sån här konferens. Det är roligt att bli uppmärksammad för det vi har hittat på här. Vi har byggt en solvärmeanläggning som också är ett bullerskydd. Så det var väl så här 50-50 solvärme, förnybar energi vi ville ha och då bullerskydd när vi satte igång med det här projektet. Det kallas Noisan. Det är ju Noise och San som då blev den förkortningen där. Ja, Peter Rosengren, jag har egentligen tjänsten som energi- och klimatrådgivare i Lerums kommun. Men när vi byggde den här anläggningen då så var jag med som delprojektledare i de tidiga projekteringsfaserna fram till driftstart och en bit in i driften på anläggningen här. Och de som ligger bakom anläggningen här, det är då Lerums kommun som byggherre och ägare. Sen hade vi då dåvarande SP som numera är RISE med i det här. Lerum Fjärrvärme som är ett kommunalt energibolag här och Trafikverket. Ni ser redan på den här bilden då att det är väldigt nära järnvägen. Och det var ju den aspekten som Trafikverket var med i projektet här. Ja, det här fungerar då både som solfångare, värmeproduktion och bullerskydd. Det är 450 meter långt och går genom central del av centrala Lerum. Vi då har stora bostadsområden innanför här som har höga bullerskydd. Och det är hyfsat nära till fjärrvärmecentralen, panncentralen här. Anläggningen består av 68 stora solfångare, 856 kvadratmeter solfångareyta. Det var Aquasol och Heat On som jobbade med den själva värmebiten i sammanhanget. VSB projekterade hela anläggningen från markarbeten fram till då värmecentralen här. Och vi har Sveab som generalentreprenör som byggde anläggningen. Den är kopplad till fjärrvärmenätets framledning och sommartid så är det från 77 grader som vi kan släppa på framledningen här.
Och det är en ganska stor anläggning, långsträckt. Och det var ju då en del tekniska utmaningar runt den här. Geotekniken in till järnväg har ju sina aspekter runt det här. Både geotekniskt och sen elsäkerheten. Värmeproduktionen, värmeutvidgning i anläggningen, så att säga, de långa rörlängderna. Fick ju tänka till lite grann här hur det skulle projekteras och byggas. Och vad gäller styr- och reglertekniken så är det en samverkan mellan pumpning, tryck, värmeväxling och injusteringen för att kunna mata ut på fjärrvärmenätet. Och det var ju en löpande lära-justera-process under en period helt enkelt för att få det här att fungera på ett bra sätt. För solvärmen, den vet vi då är ganska snabb, och går solen i moln så händer ju saker i anläggningen, och ska den då jobba ihop med en flispanna i panncentralen som är betydligt trögare i sin omställning, så gäller det ju att få ventiler och öppna lagom mycket för att samspela med flispannan. Man vill inte stänga ner flispannan här, för solen kommer ju och går, så att säga. Det kan ju vara allt från timmar till att den har solinstrålning en förmiddag eller en eftermiddag och så vidare. Så flispannan ville man hela tiden ha igång, och det var då viktigt här att få ett samspel mellan båda anläggningarna. Och en erfarenhet här som vi lärde oss då, att det är ganska stor skillnad på vad anläggningen teoretiskt kan göra och den faktiskt nyttiga värmen som vi kan mata ut här. Och vi hade ju, vi tittade tidigt skede här då på kalkylerad produktion. Och sen då, vad är möjlig produktion om man tänker då de temperaturnivåer som vi behöver komma upp till. Och i nästa steg då, vad kan vara tillåten produktion, så att säga, så att när pannan, flispannan går på sin lägsta effekt, hur mycket solvärme kan man då tillåta att den släpper ut, matar på till behovet ute i nätet här. I Lerum centrum har vi ändå ett hyfsat stort nät, men visst, det har sina begränsningar, och rätt som det så kan ju då anläggningen bli för stor helt enkelt. Produktionen från mars 2015 och året ut då till december 2015 så matades i alla fall 157 kilowattimmar värme ut till fjärrvärmenätet. Åren därefter så har legat mellan 110 000 kilowattimmar värme till fjärrvärmenätet. Och anläggningen i sig kan ju producera ganska mycket. Men i och med de här då kraven från systemet och för att samarbeta med pannan, så gjorde man ju då regleringar som gör att mycket värme kommer att cirkulera i anläggningen innan den då släpper ut värmen. Och blir det för långa vänteperioder här, då måste man till och med kyla bort värme i den här anläggningen. Och där har vi haft lite problem med att förklara det och den dialogen med intressenterna runt omkring. Då media har ju fått för sig då att anläggningen fungerar sämre än vad den faktiskt gör. För de fick ju ta på den första siffran. Och sen då när vi bearbetat och ser hur mycket som faktiskt kan komma ut då som 77-gradig värme, som är på lägre nivåer. Och det är en erfarenhet att skicka med till er som planerar framtid här, att vara noga med vilka siffror som man pratar om och en mängd värme då, kilowattimmar. Vad är det? Är det nyttiggjord värme som faktiskt kommer att gå ut, eller är det någon form av vad anläggningen teoretiskt möjligt kan producera? Så det är en erfarenhet från våra sida som vi kan skicka med här, att det är viktigt att fundera på vilken
nivå man pratar om vad anläggningen kan göra eller vad som då kommer ut och vid vilken temperatur det är. Ja, som sagt var 10 minuter hade jag på mig och det här är en liten glimt av vad vår anläggning kan göra och de erfarenheter vi haft runt den. Härligt Peter, tusen tack. Hur stor andel av fjärrvärmelasten utgör de här 110 000 kilowattimmarna? Alltså vad är den dimensionerad för i procent? Har inte de siffrorna i huvudet, men det är en ganska liten andel totalt sett på årsbasis, det är det ju, helt klart. Okay. Och det var inte det som var syftet heller, utan det var ett annat syfte kan man säga. Ja, att få ut solvärme när tillfälle ges, så att säga. Men det finns ju ingen självförsörjningsprocent som man vill uppnå eller så här. Okej, vi ska se med Lina om vi har några frågor ute i etern. Vi ropar in Lina. Nej, det var inga frågor i chatten, men jag undrar, vad är det för produktion som trycks undan med den här solvärmen? Är det bio eller? Ja, bio och fliseldad värme. Mm. Peter! Tack för mig så länge. Ja, vi måste applådera, Peter. Ja. Tusen tack, härligt, härligt. Okej, då ska vi ge oss upp till Joakim Byström i Härnösand, Västernorrland. Japp, japp. Bra, hörs jag tydligt? Du hörs tydligt och du ser väldigt bra ut. Tackar. Vi hälsar dig varmt välkommen. Senare är din, Joakim. Tack, ja, jag är ju vd för Solicon och vi jobbar ju då med koncentrerad solenergi. Ja. Så här står jag framför en av våra anläggningar. Så det är ju det vi gör är paraboliska tråg som fokuserar ljuset till en smal linje på det här svarta röret som ni skymtar i mitten på solfångaren. Solfångaren har en reflektor som fokuserar ljuset på det svarta röret och sen är hela konstruktionen, hela tråget är täckt av ett antireflexbehandlat glas. Och det här är en produkt som vi har arbetat med sedan 2002. Och från början var det faktiskt en hybrid, en PVT som gjorde både el och värme samtidigt. Men numera så producerar den värme och ånga upp till 160 grader. Och vi följer liksom en tradition av såna här koncentratortillverkare. Vi är ett tiotal runt om i världen som tillverkar den här typen av system. Men just vi har lyckats nå 76,4% optisk verkningsgrad. Så vi har världens högsta optiska verkningsgrad på ett litet paraboliskt tråg. Och vi är även den enda i världen som har den här Solar Keymark-certifieringen. Som annars är ju väldigt vanlig hos plana solfångare och vakuumrör. Men det är inte den här solfångaren som vi säljer, utan det vi i vårt företag säljer, det är den robotiserade produktionslinan som massproducerar de här solfångarna. För vi ser framför oss hur världen nu på ett decennium ska ställa om från fossila bränslen till förnyelsebar energi. Och då räcker det inte att tillverka solfångare från Härnösand, utan vi måste få upp de här ABB-bestyckade robotlinorna runt om i världen. Och vi har tecknat 15, faktiskt 16 ramavtal om försäljning av såna här installationer, robotiserade produktionslinor runt om i världen. Senast idag med ett företag i Botswana. Och det här som vi gör, det bygger på forskning. Vi har 20 års erfarenhet, vi har 70 patent och vi utvecklar fortfarande både materialen och tekniken i det här. Och så bygger vi såna här fält, piloter, tillsammans med Alfa Laval, Siemens och ABB runt om i världen. Vi har som kunder världens största bryggerikoncern, Anheuser-Busch InBev, och världens tredje största, Carlsberg. Vi har även en installation som vi håller på att sätta upp precis nu i dagarna hos SWCC, världens största avsaltningsföretag. Och vi hade en pressrelease förra veckan om att vi har nu klart med en installation med Tata Industries i Indien. Och anledningen till att det här är så viktigt, det är att när vi ska göra den här omställningen så är hälften av världens slutanvändning av energi värme. Det är ett väldigt fokus på elektriciteten, inte bara vad gäller solceller utan även i stort i debatten kring energi. Men elektriciteten står bara för 20% av världens slutanvändning av energi. Transporterna står för 30% och 50% är värme. Och tittar vi på den här statistiken lite mer i detalj, ser det ut så här. Elen har ni till höger där, power, sen har ni transport och sen har ni heating and cooling. Och av all uppvärmning så är det 9,8% som är förnyelsebar.
och av det är 7% solvärme. Så solvärme är den tredje största förnyelsebara energikällan för värme. Och det som har skett på sol, el och vindsidan är ju fantastiskt. Men det har fortfarande bara gjort lite drygt 3% av världens elförbrukning. Så vad som är viktigt för solceller och vindkraft är ju att ersätta all den här elen så att den blir fossilfri. Och sen kan börja ta tag lite grann av transporterna. Och sen på värmesidan, där behöver den här värmetekniken som solfångartekniken lösa en stor del av problemet. Och när man frågar de här internationella energimyndigheterna så har man ökat nu avsevärt hur mycket som de ska och hur snabbt de ska ställa om. Och det här är ett diagram här från IRENA som visar att i industrin och byggnaders omställning så räknar man med att merparten av deras förnyelsebara värme, den kommer att genereras från solvärme. Och det blir då, av de här 2,3 triljoner dollarna räknar man att lite drygt hälften kommer att bli solvärme. Och det här är ju en mängd olika tekniker. Men att solvärmemarknad kommer att gå upp från ungefär 25 miljarder dollar per år som den är idag till 73 miljarder dollar under perioden fram till 2050. Och då tror vi att det kommer att se ut så här. Det här är vårt nya solfångarfält här i Härnösand. Och så här är solcentralen. Det här är ju inga krångliga saker egentligen. Och vi är ganska många ute i Europa som arbetar med såna här system. Både plana solfångare och vakuumrör. Och våra koncentratorer. Så att för de fjärrvärmenät i Sverige som vill hoppa på det här och börja bygga stora solfångarfält så finns det mycket erfarenhet kring det här. Tittar vi ut i Europa så, som nämndes av Lars Andrén från början, så var Sverige väldigt tidigt med att bygga stora solvärmeinstallationer. Men det finns nu stora solvärmeinstallationer i hela Europa. Om man då tittar på det svenska perspektivet så här har jag lånat från Svebios karta över biobränsleeldade värmeverk. De små prickarna, det är sådana som eldar flis eller pellets. Och sen där det är orange, där det är avfall. Och sen finns det lite torv och lite industrirestvärme. Och jag ser ju framförallt alla de här små röda prickarna. Det är små orter som idag eldar flis eller pellets. Och som driver ett litet värmenät i Hoting, Ramsele, Junsel eller Näsåker. Och möter den här konkurrensen från elektriska bergvärmepumpar eller andra bättre isolering på husen som gör att det används mindre värme. Och så dessutom ett mildare klimat som gör att det går mindre värme. Så att de här små värmenäten, då behöver förbättra sin lönsamhet. Och det är så märkligt att i ett sånt här litet värmenät, på vintern när de kör fullt i pannan, då blir den där värmen billig. Men på sommaren när de håller på att snålelda och pannan kanske går på bara 10-20% verkningsgrad, då 10-20% av topplasten, då går verkningsgraden ner mycket. Så att värmen i de här fjärrvärmenäten, den är dyrast på sommaren när vi kan generera den billigt med solvärme. Och det här har man gjort i Danmark. I Danmark har man utan några som helst subventioner, bara med lite så här regulatoriska vinster, installerat 1 gigawatt solvärme. Det är mer än vad vi har installerat solceller i Sverige med 2,5 miljard kronor i subventioner. Den installationen är till höger. Det är 156 000 kvadratmeter i Silkeborg. Och 158 städer använder nu solvärme. Man har även knäckt det här med energilagren och byggt ett antal stora, jag tror 5 till antal nu, groplager. Som man fyller med hetvatten på sommaren och så lägger man ett frigolitlock på och sparar värmen från sommar till vinter. Och de här energilagren, lagringskapaciteten kostar alltså 3,50 kronor per kilowattimme ungefär. Medan batterier kostar 2000 kronor. Så 600 gånger billigare energilagring än i batterier. Och den här jämförelsen med solceller och solvärme, den är egentligen svår för att det ger ju helt olika saker. Elen är ju el och värme är ju värme. Men tittar man på produktionskostnader för de här danska systemen och man placerar dem i Sverige, så
På el så blir det ungefär 60 euro per megawattimme och på värme blir det ungefär 30 euro per megawattimme. Så solvärmen, om man ska producera energi och inte bry sig om det el eller värme, då är den ungefär dubbelt så lönsam. Om vi tittar på utbyte per mark så ger solceller ungefär 60 kilowattimmar per kvadratmeter åkermark och solvärme 150 kilowattimmar per kvadratmeter. Så där blir solvärme ungefär 2,5 gånger bättre. Och tittar vi på den här lagringen av energi, ska vi lagra energi i batterier så är det väldigt dyrt. Och lagrar man energi i de här danska groplagren så kostar det en 600-del. Slutligen är ju värmepumparna, det hörde vi med Samster, är ju en fantastisk teknik. Och de kan man ju antingen då driva med solceller. Och vill man köra värmepumpen dygnet kan man ju ha batterier för att lagra den elen för att köra värmepumpen. På solvärmesidan kan man köra en värmedriven värmepump. Den har lite lägre verkningsgrad än den elektriska värmepumpen. Men å andra sidan så kan man lagra den här värmen för att driva värmepumpen mycket billigare batterier. Och den här, de här värmedrivna värmepumparna, det är en väldigt spännande teknik som är välbeprövad inom industrin. Så i slutändan, om man nu bygger ett sånt här danskt solfångarfält i Härnösand med 3% ränta, då blir det då 385 kronor per megawattimme i energikostnad, alltså 38 öre ungefär. Och det är ju lite billigare än pellets och betydligt dyrare än flis om man tittar på den energikostnaden. Och det återspeglar ju också den här rapporten. Men vad vi ser nu det är att ju större fält man bygger, desto billigare blir de. Och det här är en rapport från Irena. För varje fördubbling av fältet så minskar kostnaden med 12%. Och fortfarande är det ju ganska små fält som man har byggt i. Det är ju småstäder som har valt det här än så länge. En annan sak är, ju mer man har installerat, desto bättre har man lärt sig. Och här visar det sig att den här learning curve, den är ungefär lika för solvärme och för solceller. Man har en 15-18% learning curve där för varje fördubbling av installerad volym så minskar priset, ja, för solvärme då 18%. Och vad vi ser nu är att från de volymer som vi har på solvärme idag så kan vi flerdubbla den volymen och nå betydligt lägre kostnader än man har idag för stora solvärmesystem. Och tittar vi ut i Europa så ser det ut precis likadant som i den där Sverigekartan med alla små röda prickarna. Det här nere till höger, det är Gräs, den stora fläcken. Och sen de här små fläckarna, det är små orter med små värmenät som idag kör rysk naturgas eller olja eller i värsta fall kol för att värma sina städer. Och alla de här städerna, de ska ju ha noll i koldioxidutsläpp. Så vi ser en jättemarknad ute i Europa för att konvertera de här fossilbränsledrivna värmenäten. Och i Gräs, här har vi en installation till vänster, där nere ser ni våra solvärmare. Där har man då idén att bygga ett stort fält, precis som de här danska. Och ett typiskt sånt här danskt fält, det har vi här i Dronninglund. Det är 37 000 kvadratmeter solfångare och ett värmelager på 60 000 kubikmeter som tillsammans täcker Dronninglunds värmebehov. Här har vi ett annat i Vojens. Det är 200 000 kubikmeters groplager som lagrar 95 grader hetvatten från sommar till vinter. Så man tar helt enkelt den här stora sommarproduktionen och så sparar man den i värmelagret till vintern. Och här hörde ni också hur de här värmelagren även kan användas för att lagra överskottsvärme från industrin eller överskottsvärme från sopförbränning. Så att de här stora lagren, det är definitivt någonting vi måste lära oss i Sverige. Ute i Europa, som jag nämnde, håller här på att ta fart ordentligt. Och det är delvis tack vare att man har infört ganska radikala investeringsstöd. I Frankrike har vi 50-70% om man bygger en stor solvärmeanläggning. Och punkterna ni ser till höger är värmeanläggningar som är byggda eller under planering. Samma sak i Tyskland, de har ett 50% investeringsstöd. Och där byggs det också ganska mycket anläggningar. Och Österrike har precis beslutat om ett liknande sånt här stöd. Och idén är att kickstarta den här marknaden för storskalig solvärme och få igång installationer i många städer. Det har ju blivit extra enkelt nu när
energipriserna i Europa har rusat. Så att det är dels gaspriserna som ni har till höger, det blåa, som har gått från 20-30 euro per megawattimme till 60-70 euro per megawattimme. Men det är även de här utsläppsrätterna som har gått upp till 60 euro per ton kol. Och tillsammans gör det där ju väldigt bra siffror för solvärmen. Så den här sidan såg vi tidigare. Det byggs väldigt mycket stora solvärmefält runt om i världen. Och det här blir vi bättre och bättre på i branschen. Och då går även priserna ner. Och då kommer vi fram till den här som jag knyckte ur dagens presentation. Att om vi tar de danska priserna på 350 euro per kilowatt. Och vi kör utan subventioner i Sverige. Då tittar vi i de här gruppsystemen som kör pellets, förädlade biobränslen. Då får vi i basfallet 100% av alla de här fjärrvärmenäten som eldar pellets kommer att använda solvärme på sommaren. Så alla de här små orterna som ni såg med de här punkterna, de får solvärme. Och tittar vi då i nästa steg där vi har en sänkt kalkylränta, så samma pris men kommunen står lånet eller vi har en grön garanti från regeringen. Då får vi alltså 70% av alla små nät som använder flis och 100% av alla små nät som använder pellets solvärme på sommaren. Och jag tycker egentligen man kan stanna där. Det vore ju en fantastisk förändring av det svenska energisystemet om de här små orterna kunde ha solvärme och ersätta den här eldningen och få bättre konkurrenskraft. Och i takt med att vi bygger upp den här marknaden och lär oss det här, då tror jag att med en danska priser plus fyrdubblad marknad, då kommer vi ner till det här till 250 euro per kilowattimme. Och det här som beskrevs som gynnsamt läge, där det blir 12 terawattimmar minskad biobränsleanvändning, 6 terawattimmar solvärme och 6 terawattimmar bättre system skulle vara inom räckhåll. Och för att åstadkomma det så tror jag att vi behöver kickstarta även i Sverige med ett 50% stöd. Där man sänker priset. Den här blå kurvan, det tror jag är vad priset skulle kosta från en svensk solanläggning. Först kör man 50% stöd några år, sen kör man 25% stöd. Sen är vi nere på 30 öre megawattimmen och kan få de här danska priserna. Det går inte över en natt. Lyckligtvis finns det ett gruppundantag som beskriver precis den här situationen i statsstödsreglerna. Så att det är inga problem att ge det här stödet i solvärme. Och så fort det stödet finns, då kan vi börja bygga de här anläggningarna. Det är enkelt. Det är en värmeväxlare och två pumpar. Så kopplar man ihop solfångarna med värmenätet. Vi vet att det funkar. Det här är en koncentrerande anläggning vi har kört i Sverige i 10 år. Så att det finns liksom inga tekniska oklarheter kvar. Det är bara att köra igång det här. Och det här är då en symbol som vi har gjort för att sätta fokus på det här med att inte fokusera på elen. Utan heat is half. Och vi måste hantera värmen i värmesektorn. Joakim, vilken härlig presentation. Tack. Men nu då är quickfixen är att man måste ha ett initialt stöd för att få igång detta. Det är det som behövs till. Är det så jag ska tolka det? Ja, det skulle jag säga. Ska man kunna kicka igång det här, då behövs det ett sånt här. Alltså, vi kan ju vänta på Frankrike och Tyskland och andra. Men om vi gjorde lika som dem och gjorde ett 50% investeringsstöd, då skulle man ju i Sverige direkt få 30 öre kilowattimmen för den här solvärmen. Och många av de här små städerna skulle investera. Och när de investerar, då lär vi oss att bygga de här fälten billigare och billigare. Och det blir inte bara Absolicon, utan då kommer de här europeiska aktörerna också till Sverige och hjälper till att pressa priserna. Men hur många år skulle man behöva ha det stödet, tror du? Alltså är det, om man tittar på... Ja. Alltså, jag har använt den här IRENA-studien som pekar på hur kostnaderna minskar med ökad installerad volym, det de kallar för learning curve. Och enligt matematiken bakom det så skulle det behövas 3-4 år med 50% stöd, en 200-300 miljoner och sen en 2-3 år med 25% stöd, ungefär lika mycket pengar. Då kom den här solvärmebranschen upp ungefär 1 miljard i årsomsättning. Och det tror jag är ungefär vad som behövs så att den ska bli självgående sen. Ja. Det där är ju ett sätt som vi kan spela in mot politikerna.
Ja. För det är en tydlighet och det är ju alltid bra när man har ett syfte och ett mål med en stödinsats liksom. Mm. Det är jätteviktigt. Men vi ska försöka hålla tiden och vi är faktiskt sharp on time. Men nu ska vi se vad Lina har ute i eten till Joakim. Ja, men den första frågan från Marie gäller om det finns något pågående bygge av en sån här storskalig anläggning någonstans runt om i Europa som kan bli klar under nästa år. 2022 exempel. Ja, vi kommer ju bygga en i land. Vi bygger den i tre etapper, så det är bara att komma hit och vara med. Men vi skulle faktiskt vilja göra en studiebesöksresa ut i Europa tillsammans med intresserade svenska värmenät och andra. Så att, ja, mejla till mig så åker vi ihop på en sån resa, för det byggs hela tiden, överallt. Vi hade en lite mer övergripande fråga kan man väl säga från en Håkan som är aktiv i Villaägarna, som handlar om just lokaliseringen av den här typen av storskaliga anläggningar. Det är ju inte helt lätt i alla lägen, om de hamnar nära ett villaområde etc. och uppfattas som att störa omgivningen så att säga. Hur ska man tänka här? Var ska man förlägga en sån här anläggning? Ja, den här volymen som vi pratar om, 6 terawattimmar i maxvolymen liksom, då kan man jämföra med golfbanor. Att de här 12-hålsbanorna som finns runt om i Sverige, den här volymen motsvarar ungefär en fjärdedel av ytan av de här golfbanorna. Och de större installationerna, de behöver inte läggas direkt vid samhället, utan man kan ha en kulvertledning ut till solvärmefältet. Så att det är inte krångligare än att man har en stor vägkorsning eller en, som sagt, en golfbana eller något annat. Det kommer att gå åt lite mark, men det finns gott om mark. Det behövs en hundradel av marken jämfört med det som används till kraftledningsgator idag till exempel. Bra! Tusen tack Joakim, fantastiskt! Tack, tack! Nu kan jag hälsa en god vän, en både personlig vän och en solvärmevän välkommen. Gunnar Lennemo från Alingsås. Har möjligtvis jobbat lika länge som jag, eller kanske till och med ännu längre med solvärme, Gunnar. Men du är varmt välkommen. Det ska bli väldigt spännande att få höra på ditt inspel här om den storskaliga solvärmetekniken som jag vet att du har jobbat mycket med. Är du med oss, Gunnar? Jag är med. Tack, tack. Och jag tror att vi är ganska samlade. Du var nog något år före mig, tror jag, med din kära bror en gång för länge sedan i Växjö. Så att sen har vi jobbat på lite olika sätt och jag har ju jobbat väldigt mycket med solvärme de sista, låt säga, 40 åren ungefär har jag hållit på. Jag har ritat ganska många anläggningar. Senast en person som oftast inte syns. Jag gör mycket projekteringsarbete och sitter på min kammare och ritar och berättar hur det ska göras. Både rent rörmässigt men också jobbat rätt mycket med styr och regler, den delen. Och så därför så har jag inte frontat marknaden. Lars vet mycket väl hur jag är och jag har träffat många andra utav er också. Och jag börjar med det här också, en typ av sammanfattning med det hela. Och det vi har lite grann sagt tidigare idag är ju att solvärme är ett värmealternativ som bör kombineras med en annan värmeproducent. Det är väldigt svårt att få solvärme att köra ett allena system. Så efter det kan vi räkna bort. Och som står första punkten är fjärrvärme. Jag anser att ska vi ha storskalig solvärmesrop med fjärrvärme. Sen har jag även ritat system med värmepumpar. Och det största där är 1000 kvadratmeter upp i Västerhaninge utanför Stockholm. Där vi har jobbat om med solvärme, vanliga solfångare och värmepump. Och ett gjort lager för solvärmen. Och sen finns det ju då alltid diskussion om förbränning. Och det är framförallt de små villasystem man jobbar mer ihop med förbränning. I det här fallet så räknar man att inte då, vi definierar förbränning separat från fjärrvärme. För ihop med fjärrvärme så blir det något annat. Där är jag och ni har med min mailadress om ni har frågor sen, även telefonnummer. Och det har blivit mer och mer från att vara en bredare energikonsult att specialisera på solvärme. Och när marknaden gick ner så har jag också då skrivit en handbok om solvärme. Ja, den kommer tillbaka i någon ytterligare presentationsbild så att vi kan ta det efteråt och prata lite mer om den. Sen är jag ju så där tråkig tekniker då, som ska ta om hur man faktiskt kan försöka få ihop systemen.
Och när det gäller solvärme och fjärrvärme så ser jag att det finns egentligen tre olika kombinationer som kan, de behöver inte uteslutande, de kan kombineras i samma fjärrvärmesystem. Och så finns det olika kombinationer dem emellan. Men det som danskarna har gjort mest är ju en central anslutning. Det är alltså när solfångarna placeras i anslutning till övrig förbränningsutrustning. Och även de stora systemen i Sverige tidigare har varit av den typen. Det är nog, och framförallt i Danmark är det vanligast. Jag skulle även gissa att det är den vanligaste ute på kontinenten idag. Det som jag har jobbat med genom åren mera, och det är ju decentral inkoppling, alltså vi kopplar in solvärme ute i fjärrvärmenätet någonstans. Här är då ritat vid system D, även med en fjärrvärmecentral, men det behöver absolut inte vara, utan att det kan vara helt separat. Och Högslätten är ju en sån anläggning där solfångarna fungerar helt på en egen liten tarm ute i fjärrvärmenätet. Man måste bara se till hänsyn till då att kulversystem och sånt räcker till och inte skapa för stora tryckfall och annat. Och detta var väl lite grann frågan till den som dök upp här precis innan, att solfångarna behöver ju inte placeras i närheten av där pannanläggningen ligger, utan kan placeras i området någonstans där vi har fjärrvärme. Och bara se till då att det finns ett kulvertnät som räcker till. Det är väl egentligen de anläggningar man kan se som riktigt storskalig användning. Det tredje alternativet här är ju då sekundär inkoppling av solvärme. Och det är framförallt då på villanivå. Och jag kommer tillbaka lite grann till det. Om vi pratar om den centrala inkopplingen. Jag valde den ordningen och inte börja med den centrala. För att det är vissa delar här som jag försöker lägga lite teknikbakgrund för. Och det finns i princip inkoppling decentralt fyra olika alternativ. Varav två, de blåa ringarna, är inte så vanliga och inte speciellt i många fall attraktiva för fjärrvärmenäten. Och det är ju tillopp och tillopp-retur. Jag vet att det finns anläggningar på det. Tillopp-retur används i ett nät i Östergötland. Och jag får säga tack och lov att de installerade, för annars hade anläggningen gått sönder väldigt snabbt. För anläggningen var för stor för behovet man har räknat på. Och då kan man bara lasta ut det på fjärrvärmenätet. Och det gör inte så himla stor skillnad. Det är ett litet nät och det är bara hetvattenpanna. Så att man är inte så beroende av att ha en låg returtemperatur vid solvärmeanläggningen. För att du ska ändå höja temperaturen när du kommer tillbaka till pannanläggningen. Så att det kan fungera. Sen är det sett då både som, framförallt som överhettningsskydd för solvärmeanläggningarna. Sen Olof Axelsson var också inne lite grann på det, att man måste vara noggranna med dimensioneringen utav det. Och också, återkommer också till. Sen har de bägge stora alternativen, och det är ju retur eller retur-tillopp. Och det man i många fall inte reflekterar över, att kopplar man in retur-retur från grödan ingarna, så om det sitter ihop med en abonnentcentral, alltså en fastighet som köper fjärrvärme, så måste man ha ett tredje rör också, vilket drar upp kostnaden. Plus, och den stora delen här är ju att en retur-returanläggning kan inte producera ett eget flöde. Så att det vi kommer in på då, det är det fjärde alternativet, retur-tillopp. Och det är så högslutning kopplat, och som vi börjar med till bomässan i Malmö, Bo 01. Det är också så som den inkoppling som är gjord på Neusan i Lerum. Och där kan man definitivt säga att det finns även en, inte bara en ekonomisk lärkurv, utan även en teknisk. Jag har varit med och byggt ett antal sådana anläggningar, och jag får väl erkänna då att de första vi byggde har inte fungerat 100%. Det var först när vi kom till Lerum så vi började hitta en bra systemlösning, och verkar som nu med det vi har satt upp i Härnösand på Högslätten, att du verkligen vet hur vi ska handskas med. Det finns väldigt stora utmaningar att få till den tekniken. Så att det är den decentrala inkopplingen, och det finns ju en väldigt stor potential i att man kan det vara som det finns en ledig markarea att tillgå. Det får alltså då inte vara vid den centrala fjärrvärmeanläggningen, utan ut i nätet. Och så en retur tillopp producerar sitt eget flöde in på nätet, precis som vilken annan tillskottsanläggning som helst. Och bara en liten uppdatering här. Det mest användbara är ju då retur tillopp, och det finns de mesta
delarna som är fördel för det. Sen finns det med då inom den blåa rektangen två reglerstrategier när det gäller solvärme. Och jag tar upp det här för det är ganska viktigt när vi kommer till nästa bild sen. Vi har en enkel reglerstrategi och det är bara temperaturhöjande. Vi kör systemet och bara ser till att vi får tillbaka en högre temperatur från solfångarna än vi hade när vi började. Och det är det absolut vanligaste i alla solvärmeanläggningar. Jag skulle säga att vi har 97-98% av alla solvärmeanläggningar fungerar på det viset. Det vi ska göra när vi har en decentralt inkopplad anläggning som ska, där vi ska trycka in värmen på tilloppsledningen decentralt, så måste vi kunna producera en given temperaturnivå. Och det är ett av de problemställningar som ger, och det krävs då ett bättre, eller som sagt, mer avancerat reglersystem, och också måste veta hur man ska göra. Och det är väl egentligen det som jag har vritt och vänt på ett antal år. Solvärme och fjärrvärme är en central inkoppling. Och vi har ju egentligen tre olika varianter även här då, och det bygger ju på den information som jag tagit tidigare. Ganska många system i Danmark bygger på någon typ av sekundär anslutning. Alltså man kopplar solfångare till en stor ackumulatortank. Och då kan reglersystemet vara både temperaturhöjande, alltså ett väldigt enkelt reglersystem. Vi börjar med låg temperatur som de stora värmelagren har då på. Efter att ha tagit ut mycket värme på vintern, då kan du börja solvärmeanläggningen nere på 25-30 grader och få ut väldigt många kilowattimmar. Bara se till att man får tillbaka en högre temperatur. Men på sommaren, när man vill kunna köra 100% solvärme, då reglerar man också mot en given temperaturnivå. Och då kan man också vara lite mer avancerad än vad bilden visar. Så kör ut direkt på tilloppsledningen. Så att man solfångarna ger den temperatur som nätet vill ha. Det förekommer anläggningar retur och retur. Det är att man kan då inte producera ett flöde, man är beroende av det flödet man har, men det är temperaturhöjande. Vi har en anläggning i Sverige nere på Sturups flygplats som är kopplad retur och retur väldigt nära den hetvattenpanscentralen som är där. Enkel reglering och ganska, kräver ganska liten teknisk nivå för att få till regleringen. Och den tredje delen är även här då att retur tilloppsanläggning. Så finns också anläggningar som är sådana. Så som det är inritat här så har vi inte direkt tillgång till ackumulatortanken och värmelagret. Men det går ju alltid att lösa. Och det är ju mera en fråga om då vi jobbar mer med den sekundära anslutningen. Men det är ungefär de baslösningar som finns. Sen vet ju alla som jobbar med stora panncentraler att den tekniska systemet i en pannanläggning är väldigt mycket mer komplicerat än vad min mycket enkla skiss visar. Och det är ju viktigt att inse det. Men baskoncepten är ändå de här. Och det är viktigt då att veta att liksom, de temperaturhöjande systemen, retur, retur och i viss mån även mot ackumulatortank, är enkla system regleringsmässigt. Men så fort vi ska producera en given temperaturnivå så ställs det större krav. Men ska vi koppla in det decentralt, då ställs ännu högre krav, för vi har differenstrycket i fjärrvärmenätet också att ta hänsyn till, så att det är en komplikationsnivå till förutom det som man har för att producera en given temperaturnivå. Jag tar ändå upp sekundär inkoppling, för det kan ju vara intressant, och även där kan man få en ganska stor area, solfångararea, om det är så att byggnaden är ganska stor. Och det vanligaste är att man har ett alternativ A. Då kan vi producera 40-45% av tappvarmvattenbehov och vi vill se last. Och återigen är att det är väldigt viktigt då att inte överdimensionera. Ska vi ta hänsyn till BBR och kraven som är kopplat till BBR med ett lågt köpt värmebehov, då kan vi inte använda den decentrala inkopplingen system D, utan då blir det en variant däremellan B eller C, där man då kan öka solfångararean och använda fjärrvärmenätet som överhettningsskydd. Och det finns ett antal anläggningar på det som är byggda i Sverige. Väldigt kort, lite upprepning av de anläggningar som är byggda. Och vi har Högslätten och Härnösand, det är central inkoppling, returtillopp. De flesta danska anläggningar är central inkoppling. Vi har Ystad som också nämnts här någon tidigare. Och det är decentral inkoppling och de har valt att både göra retur, retur och retur tillopp. Så att krångla till det lite mer,
Det var ett ställarkrav. Jag hade som projektör inte valt det själv, men man ville testa se om det fungerar. Och då krävs det också då ett tredje rör från det centrala fjärrvärmenätet för att få retur-retur-anläggningen att fungera. Vi har Noisan, det centrala inkopplingen och retur-tillopp. Jag tog även med Tingvallhallarna som började som sekundär inkoppling. Det är bara styvt 160 kvadratmeter. Men där man satt in en sekundär anläggning som inte sen visade sig vara alldeles på tok för stor för den låga sommarlasten. Och då la vi till då en decentral inkoppling med retur-tillopp. Och Kungälv Orust har nämnts här tidigare, de visste som visade också central inkoppling. Och frågor och solen då, min solvärmehandbok finns att köpa på Svensk Byggtjänst. Och många av svaren finns där. Och jag kan ta svar på frågor nu. Härligt Gunnar, en bra koncentration, bra teknisk nivå som alltid och dessutom lite utrymme till frågor. Det är högsta betyg. Vi ska se vad vi har för frågor ute i eten. Lina, har du fångat upp någon? Nej, det har inte varit så mycket frågor kopplat till detta. Det har varit mycket intressanta argument som har staplats här av Joakim kring som lite laddning inför den politiska debatten som vi snart kommer se. Så att, men inga frågor direkt till Gunnar. Så om det är någon som har någon kanske... Vi har ju pratat här om behövlig teknikutveckling. Vad är det du ser som skulle behövas? De flesta som har svarat på det har ju faktiskt hänvisat till lagerfrågan eller värmelager, men vad är din bild av den stora, alltså det stora tekniska steget som vi skulle kunna göra? Om det är så stort eller inte kan vi diskutera, men jag har ju varit på det under många år och du visar själv i din introduktion den fjärrvärmecentral som Armatec en gång levererade. Nu har vi haft en annan leverantör uppe i Härnösand. Och jag tror att kan man få en standardiserad del i detta så att produkten verkligen finns på marknaden till ett betydligt lägre pris än vad det har kostat. Det gör att många anläggningar, både centralt inkopplade och decentralt inkopplade, kan få en mycket enklare väg. Alltså vi kan spara väldigt många pengar för att få det standardiserat och bättre fabrikstillverkat. Bra. Ja, men det var en väldigt bra sammanfattning. För det tror jag också att man behöver en standardisering. För det förenklar det liksom i alla steg och det är också mer kostnadseffektivt faktiskt. Och det är väl också det som till exempel är meningen med ett investeringsstöd, det är ju att man ska kunna standardisera, den kan bli självbärande. Gunnar, en stor och varm applåd. En från Stockholm, från Lina, och en från Falkenberg. Vi hoppas att vi får se dig här snart, eller vi får se till att försöka träffas så småningom, Gunnar. Tack så bra. Ha det. Tack. Ska vi köra igång då, eller hur känner ni er, ärade debattörer? Absolut. Ni är på gång, härligt. Ni är varmt, varmt välkomna och vi är ett knappt 60-tal som ska grilla er lite grann. Och jag tänkte inleda den här debatten med att ställa de här frågorna som jag hade skickat till er. Det är inte säkert att jag ställer allihopa utan jag tänker att vi får se vad det blir för liv i eten här. För det viktigaste är ju att de som är med får ställa sina frågor till er. Men första frågan var ju det här med solvärme. Alltså temat idag är ju solvärme. Min första fråga var ju ni upplevde när solvärmebidraget väldigt plötsligt och okommunicerat med branschen. Om ni ser på detta och sen tar jag er igenom listan här. Är du med oss? Jajamän, det är jag. Det är svårt att ge min bild av hur jag upplevde det då, för det var ju precis innan jag kom in i riksdagen. Det är klart att det är bekymmersamt att det blev som det blev, att marknaden dog över en natt. Och det är väl det som man också har varit rätt noga med att dra lärdomar ifrån, tänker jag. När det kommer till solcellstöd och annat, att man trappar neråt helt enkelt, snarare än att man stänger helt. Vi har ju sett de effekterna när vi har fått så att säga, pengarna har tagit slut i solcellsbidraget. Vad det får för effekter på marknaden.
Så att det där är väl en lärdom vi har dragit, tycker jag. Och det är ju synd att det skulle vara på solvärmens bekostnad. Samtidigt så har ju vi då lagt förslag om andra typer av stöd istället så småningom, men inte fått igenom det. Men jag tycker att det blev olyckligt, och jag tänker att det ska vi se till så det inte händer igen. Härligt, bra. Och Lorenz, hur ser du på detta? Ja, först och främst tack så jättemycket för inbjudan. Det var kul att få vara med och diskutera de här frågorna som jag tycker är väldigt, väldigt viktiga. Jag tror det eller ej, men jag minns faktiskt detta. Det var ju, jag var ju ganska rejält mycket yngre då, men jag var redaktör på Supermiljöbloggen som är en miljösajt. Och jag kommer ihåg att jag sprang omkring i Almedalen på den tiden och jagade den centerpartistiska energiministern och frågade varför tar ni bort det här stödet när den här branschen, så som jag såg det, hade en väldigt fin potential att kunna växa på sikt. Och jag tror att lärdomen är att, egentligen ganska mycket så som Rickard är inne på, att man ska inte dra undan mattan för teknik innan den är just mogen för marknaden. Och det där är, jag tror egentligen väldigt få av oss politiker har en bild av att man alltid ska stötta olika kraftslag eller energislag för den delen. Utan man vill ju ha det just i den här inledande fasen. Och när tekniken är mogen, då ska man kunna plocka bort det och så ska marknaden få leva sitt liv. Och i det här fallet så blev det ju väldigt olyckligt. Konsekvensen blev ju att marknaden för solvärme dog. Så jag hoppas ju verkligen att vi kan återinföra något liknande så att vi kan komma igång igen. Och kan vi fundera på det då? För det kanske är en avslutningsfråga, hur vi tillsammans kan få igång solvärmemarknaden. Så kan ju ni alla tre fundera på det. Charlotta, hur är din bild av det här och vad vill du ge för kommentar? Nej, men det här är 10 år sedan, och precis som de andra är inne på här, så just det att man drar bort ett stöd väldigt hastigt, det är alltid dåligt, men så kan det vara i politiken ibland. Vi har ju drottat ner vindkraftstödet nu, och det kommer ju att tas bort successivt. Man ska ju alltid veta att så fort man gör stöd till någon nisch i energibranschen så är det ju några andra som inte får, och det är också skattepengar som finansierar detta. Sen finns det en dilemma just i det här, att om man tittar så är det ju där det är fjärrvärme, och en stor del av den fjärrvärmen värms ju redan idag med sopor och biodrivmedel, håller jag på att säga, förnyelsebara produkter. Och i och med det så hämtar man ju inte hem lika mycket klimatnytta och lika mycket energinytta så snabbt som man kanske gör någon annanstans. Så därför måste man ju alltid betänka, om man lägger väldigt mycket pengar på någonting, hur stor den totala samhällsnyttan är. Samtidigt så ser vi att precis som ni säger, att det kommer ju ny teknik och det utvecklas väldigt mycket. Och sen är ju Sverige ett land fortfarande som har väldigt mycket fjärrvärme. Det har ju inte alla länder, och det är egentligen när man har det som man kan använda den här tekniken. Men generellt kan man väl säga att vi försöker vara så neutrala som möjligt utifrån de olika kraftslagen. Ja, så att vi ska få produktion av el och energi på totalen så mycket som möjligt, och utveckling. Ja, tack. Bra, tusen tack. Vi har med oss också Erik Tomström från Energiföretagen, som kanske skulle vara med för att ställa lite besvärande frågor, vad vet jag. Men du kanske vill kommentera också, Erik, bara lite kort hur du ser på den här frågeställningen. Ja, alltså jag kan väl kommentera utifrån att jag då vid den tiden var ju politisk tjänsteman i regeringskansliet och var ju inne i solvärmefrågorna dessförinnan också, och jag kan väl bara konstatera att det var ju återkommande kortsiktiga beslut kring just solvärmestödet, och att det skapar ju den här osäkerheten för branschaktörerna kring framtida villkoren, och just att man la in det här också från början i de här kortsiktiga energipolitiska programmen. Och därmed så blir det rent sett en nollbasbudgeteringsprocedur, och som ju gör det svårt att försvara sådana här satsningar i förhållande till allt annat på statsbudgeten. Så det var väl det man brottades med som tjänsteman. Men vi fick ju i alla fall
till en 10-årig stödperiod. Och det som saknades där, skulle jag säga, var väl just den här målbilden och att Boverket, som var dåvarande samordnad myndighet, kanske inte hade den här vanan kring att jobba med marknadsintroduktion och teknikutvecklingsstöd. Att vi hade behövt en tydligare dimension från början kring den här målbilden. Alltså, det är en sak som var väldigt bra med det här stödet, det här 10-åriga pågående stödet, och det var ju att det fanns en analysgrupp kopplad till det. Mm. Från branschen, alltså från Svensk Solenergi och från Boverket, Energimyndigheten. Det gjorde att man kunde följa den här utvecklingen. Och man kunde också sätta upp mål, vad man vill uppnå med det. Men jag känner så här att de här 20 minuterna kommer att gå väldigt snabbt. Så jag tycker att vi går rakt in i kanske den viktigaste frågan. Och nu vet jag inte om ni har hört Joakim Byström här från Härnösand, men han har ju beskrivit det som händer i Europa nu. Och det är en otrolig renässans för solvärmen. Och då är egentligen min konkreta fråga till er tre: hur ser ni att vi i Sverige kan haka på den här renässansen, det här nyvunna intresset för solvärmen? Och hur vi kan samordna det här från politiskt håll med näringsliv och bransch? Och det tycker jag vi ska diskutera. Så att om ingen annan har någonting annat med det bidragsfrågan som vi har haft uppe, så går jag vidare. Och då vet jag inte, Rika, vill du börja igen, eller är det oartigt att du nu får börja hela tiden? Hur känner du? Ja, det bestämmer du helt enkelt, det är du som leder det hela. Ja, men jag kör med det, jag tycker du verkar bekväm med det här. Du går på, varsågod Rika. Ja, men tack så mycket. Jag tror att det finns ett antal saker att göra, för det är såklart väldigt spännande den utvecklingen vi ser. Och jag vet att det går att göra det här på många ställen i Sverige också. Vi har ju Härnösand som exempel, men jag har ju besökt, du har ju Vallastaden i Kungsbacka till exempel, där det ju egentligen stora delar av vintern faktiskt driver det området som finns där på just solvärme. Det handlar om hur du väljer att vinkla din solvärme och dina solfångare och annat. Så det finns ju väldigt spännande möjligheter. Det vi har sagt från Centerpartiet är att vi vill gärna se någon typ av planeringsmål för att få in mer solvärme. Vi skulle också vilja se ökat fokus alltså på det här gröna avdraget som vi har, som har varit bra för solcellerna, men det borde ju inkludera solvärme. Vi försökte få in det från våran sida när vi förhandlade detta, men det var bomstopp på att få med något annat än det som redan fanns rena bidrag till. Tyvärr, det tycker jag var synd. Jag hoppas att man skulle kunna justera det framöver. Så jag tror att det finns ett antal sådana saker att göra. Och jag tror också att det är mycket när det kommer till kunskapsspridning. Det ska bli jättespännande att se Härnösand. Lyckas man väl där, då finns det ju väldigt fina möjligheter att få ut det här över fler delar av landet. Sen är det ju såklart en avvägning mellan ytan, vad ska man göra av den? Ska det ha solvärme, solceller, något annat och så vidare? Men det tänker jag att politiken inte i första hand ska lägga sig i, utan det får man faktiskt se vad det är som är mest konkurrenskraftigt. Så att jag tror ju dessutom att solvärmen framöver har fantastiska förutsättningar, inte med det som jag tror att man var inne på tidigare när det gäller biobränslepriser. I takt med att biobränslet kommer viljas ha från många olika håll, med restströmmarna från skog och annat, till drivmedel och annat, ja, men då kommer priserna på det gå upp, och då kommer det vara mindre intressant att elda det i ett fjärrvärmeverk året runt, när du framförallt på sommaren och annat kan ha andra typer av laster då att plocka in istället, och därmed minska behovet av flis. Så att jag tror att det finns väldigt goda förutsättningar framöver, och det är väl värt att se över om det finns regelverk och annat vi kan slopa över från politiken. Tack. Härligt. Jag tänker bara innan vi går vidare, är det någon som vill ställa en snabb kommentar till Rickard eller en fråga, så kan ni väl bara höjta rakt ut i eten och sätta på mikrofonen, men var noga med att sätta av den igen. De är försiktiga. Där gick den chansen. Då kör vi i samma ordning. Lorenz, vad har du att säga om detta? Hur hakar vi på trenden, och vad kan vi göra politiskt, och vad kan näringslivet göra? Jag tror att det kommer behövas någon typ av stöd i en inledande fas. Jag tycker att mycket av det som Joakim gick igenom är väldigt rimligt. Dels tycker jag att det var väldigt inspirerande att höra just att solvärme har en potential att vara systemhjälpande. Och inte minst att man kan underlätta för så många små nät ute i landet i deras värmebehov. Alltså det
tycker jag känns som en väldigt viktig systemåtgärd för värme och energisystemet i stort. Och dessutom, det är som Joakim var inne på, det är viktigt att tänka att den här bioenergin som vi använder i ganska stor utsträckning i fjärrvärmen idag, den är en bristvara, inte minst i samband med den omställning som vi gör i så många andra sektorer. Vi håller på att ställa om hela transportsektorn där bioenergi kommer att vara en helt central del av lösningen. Så att det är så smart att tänka solvärme i större delar av värmesystemet. Och då tror jag att för att komma igång med marknaden och för att inte minst neutralisera de danska priserna så att det blir ungefär jämn konkurrens och sådär, ja, men då kommer det behövas ett stöd på ungefär, ja, men kanske 50% av installationen. Det tycker jag låter rimligt. Det här har jag drivit väldigt hårt de senaste åren. Tyvärr har jag inte fått med mig den andra delen av den dåvarande regeringen på det här. Men jag är i alla fall väldigt glad och stolt över att mitt second best, det var ju just att få till det här uppdraget till Energimyndigheten som har räknat på potentialen. Så att nu vet vi mer om detta och vi vet dessutom att det är görbart och väldigt, väldigt positivt. Jag tycker att det är uppenbart att man går vidare med ett stöd och mer kompetens generellt, inte bara det här analysen som Energimyndigheten har gjort, utan vi kanske behöver någon typ av enhet inom Energimyndigheten som jobbar mot kommunerna för att öka deras kompetens om solvärme. Så det var mina två viktiga. Vi får ju se vad Charlotta ska säga nu, men det verkar uppenbart som att Joakim ska konkretisera sina stödplaner som var ganska, de var ju konkreta, och sen kanske spela in dem med jag tänkte säga branschernas hjälp, både energiföretagen och Svensk Solenergi, så blir det lite bättre tyngd i det. Så jag lägger den lilla pucken till Joakim och Anna så får de förvalta den. Men nu Charlotta, så ska vi höra hur du vill få fart på det här. Varsågod. Ja, men det verkar ju vara ungefär 42% av fjärrvärmen som är fossila bränslen. Och politikens uppgift just nu, som jag ser högprioriterat, det är att få bort de fossila bränslena om vi ska komma till rätta med klimatproblematiken, vilket är ett jättedilemma. Och då blir det ju inte så att stödsystem till solenergin kommer att bli prioriterad om man nu snabbt ska få bästa nytta. Däremot så tycker jag det verkar jättespännande det här när ni visar projekt där man kan ha annan nytta också. Det kan vara både en bullervägg och det kan vara en solpanel. Jag tror att man måste hitta liksom, hur hittar man, kan det vara både ett skärmtak över en parkering samtidigt som det är solenergi, så att man får halva kostnaden betalt av någonting annat. Och ett stort dilemma tycker jag är att det fortfarande, ja, men även om det kostar 3,50 kilowattimmen att lagra, så är det fruktansvärt mycket pengar. Det är ju vad det kostar såna här kalla dagar. Och där kan vi ju liksom inte låta skattebetalarna betala om vi inte kommer till rätta med en större effektivitet. Men sen att det behövs forskning på det här området. Ska man stå en stor klimatnytta så är det kanske inte den här nischen som får gå först. Utan jag tror att man måste börja tänka liksom kommersiella byggnader där man kan ha både en solpanel och ett tak samtidigt som man, och att det både kan gå på fjärrvärme och man kanske kan ladda sin bil när man ändå är på IKEA samtidigt som taket ändå ska vara där. Förstår ni? Jag tänker att man tänker dubbelnytta på systemen för att få ekonomi på det. Så jag tror att man måste vara innovativ så. För en halv miljard till 40% av fjärrvärmen som motsvarar en väldigt liten del och som är väldigt effektiv redan idag. Det är rätt mycket pengar om man betänker allt annat som vi kan få i energiforskningspengar. Sen tror jag, i den bästa världen så tror jag att vi den här tekniken kommer att utvecklas. Så det är inte så, men det är inte, som jag ser det, så är det inte det som vi måste prioritera först om vi ska få mest klimatnytta för pengarna nu. Tack. Okej, toppen, tack. Erik, har du någon kommentar? Har du någon lösning? Vad gör du åt oss? Hur hjälper du oss? Nej, men jag vill också inne på det här med att det nog behövs någon form av demonstrations- och marknadsintroduktionssatsning om det här med storskalig solvärme i fjärrvärmen ska introduceras. Och
vi tror väl att utifrån Energimyndighetens potentialbedömning som man nu har presenterat här, om man använder den som utgångspunkt att ta fram någon form av introduktionsstöd här, att det skulle kunna vara en vettig idé då. Och en långsiktig utvecklingsplan att successivt kunna trappa ner stödet då, efterhand som tekniken blir effektivare och billigare då. Tänkbart att man gör det tillsammans med Svensk Solenergi. Är det en bra strategi, tror du? Ja, men vi är absolut öppna för samarbete kring den här frågan. Absolut. Härligt. Jag ser ju att klockan går så där väldigt illavarslande snabbt. Men jag hoppas att nästa år så får vi en timme till den här debatten. Men jag måste fråga publiken. Ärade publik, nu har ni våra bästa politiker i landet möjlighet att ställa frågor till dem. Så gör det nu. Varsågoda. Frågan är fri. Jag tänker att energiföretagen utnyttjar möjligheten att säga någonting. Jag vet inte om Anna Werner, Svensk Solenergi, vill göra ett inspel också. Nej, jag vill tacka dig för att jag tycker att det har varit så himla bra modererat. Och jag håller med dig, vi kör en timme nästa år debatt. Okej. Joakim, vill du säga någonting eller vill någon annan av talarna säga någonting? Jag tänker speciellt från er som är från näringslivet, är det bra att tala om för politikerna vad ni vill att de ska göra? Alltså, det här med biobränslepriserna, jag ser det som ett tydligt hot mot alla de här små orterna på landsbygden som nu har pellets och flis i sina värmenät. Och att solvärme kan vara ett sätt för de här små näten att liksom rädda sin lönsamhet och utöka möjligheterna för dem att fortsätta driva små värmenät. Men man måste komma ihåg att om man ser det här framtidsproblemet med stigande biobränslepriser, då måste man börja redan nu och se till att det kommer fram teknik som kan ersätta biobränslena i de här små kommunerna. Och det tar som sagt 10 år innan en sån här bransch mognar och kan leverera terawattimmar. Så att en liten start tidigt tror jag är bra. Som backup om inte annat, som en försäkring. Mm. Ja, bra. Okej, jag får fråga arrangörerna. Vill ni att vi ska gå vidare nu? För nu är tiden sprungen. Eller ska vi ha någon mer fråga in mot politikerna? Vad säger Lina och Anna? Nej, men vi kör väl vidare. Är du... Jag är beredd. Det står Lotta, jag vet inte, jag säger Charlotta, men jag säger Lotta och Lorenz och Rickard. Varmt och stort tack att ni tog er tid att vara med oss. Och jag förstår att ni har lyssnat på föreläsningarna. Ni är engagerade och vi behöver er och ni behöver oss. Så vi får göra det här tillsammans. Och Erik, tusen tack för din sakkunskap som du har kommit med också. Fantastiskt bra att ha er med. Så hoppas jag att nästa års solvärmedag kanske vi till och med kan träffas, där det var trevligt. Och då ser vi till att ni får komma igen. Så lycka till nu med politiken här framöver och i stundande val. Tack ska ni ha, vi går vidare i programmet. Tusen tack. Vi som ska tacka. Tack. Hello, Christian Holter. Are you with us? Yes, hello. Good afternoon. Hello, good afternoon. I am the moderator for this day, and we will introduce Ellie. You have to introduce yourself, but you are very welcome to tell us about the solar heating in Österreich. Welcome to us. Wonderful, thank you. So, good afternoon from Austria, from the city of Graz. We just have sunset here, so a little bit longer day still here. Thanks a lot for inviting me to your annual meeting, and actually there are many, many links out of my past solar history to Sweden, so I'm quite happy to link up here, but I'll come back here to the details a little bit later. First of all, let me give a quick intro about myself and my background. So I'm working with the company Solid. We are 29 years in business, and we are working only on commercial infrastructure and industrial solar thermal heating cooling projects. We have done systems not only in Austria, but really around the world. The most western is sitting in Hawaii, the most eastern in China.
but there's Singapore, Arabic countries, Latin America, etc., for the applications of district heating, cooling, and process heat. A little bit about myself. So I've seen there are several people on the audience I really know since a long time. Very personal welcome to all of you. I'm founder of the Solid Group. I'm a member of the management team, and we have as well established quite often energy service companies for offering heat purchase agreements as a type of innovative business model, both in Austria, Germany, but as well in Singapore and in the US. I started working on R&D on solar before I entered in the commercial. So my personal track now is more than 30 years. And that includes many speeches, lectures, and conferences, universities, et cetera, as well working with international organizations like United Nations Industrial Development Organizations, but as well, and I think that's very important for the future here, the development banks have recognized that solar heating and cooling has a great potential. So EBRD, EIB, as well as the EU are working here on many, many things. Well, some customers of Solid that goes really around the world. Let me point out here the blue and yellow logo. We have done a solar cooling installation in Singapore with IKEA. Actually, we got a very favorable inside evaluation saying this is a good job and it's actually giving huge life cycle cost savings compared to a scenario with electric chillers, batteries and solar PV on the same level. So we hope we can do some more on that soon. Now, the solutions, well, talking to a very qualified audience here, I think I don't have to go through all of that. Let me focus today here on district heating. And actually it started 27 years back. And this was the very first plant we did with district heating, built in 1994, 95. I myself was working here on the roof. And here I want to give a kind of big thank you to Sweden, because when we had a customer, when we had a contract, when we had a design, we sent everything to the friends that were sitting at that time in the company Sunspree, later Technoterm, and as well to Chalmers asking for a kind of design review. And well, we got a positive response. We built a system as that, and it was working perfectly. So we were benefiting really in the mid and late 90s of the existing knowledge that was in Sweden. Sadly, there was not too much new movement, so we could take here still advantage and build on this basis here for developing the Central European market. Now, jumping from this long ago picture to some more recent installations, I would say this solar district heating for some applications has become quite familiar in Central Europe, Austria, Germany. Just ourselves did something like 100 installations for that, supporting mostly biomass-driven district heating in some operation. That's a project in Germany. And let me show you another one, which was started last year, actually, in Austria again, in a very mountain situation. So here, always the target is getting the summer load switched, either from, in some cases, fossil fuels, in some cases, biomass boilers, which are not too happy on this low load operation in summer, to get that shifted into solar. This project actually is as well built under a heat purchase agreement. So what does it specifically mean? We made a special purpose company. This company was taking over the investment, purchasing the solar plant, and went into a 25 years contract with the local Stadtwerke, the local district heating company, which was very interested into solar, but they didn't like to enter this risk of an unknown technology themselves. They kept investment and operation responsibility in the hand of our group, knowing we are professional, that we have plenty of experience on that. So, and I have to say, this business model is actually used in more than 2/3 of our large-scale installations. So it's very important for the rollout of the projects we are doing.
One picture Joachim has already showed, we do have a very interesting collector test field here in the city of Graz, totally in the city of Graz. You will see later numbers, 500 megawatt peak load on district heating. We have today more than 20 megawatt solar collectors connected here. This is the largest individual plant. And what we did here actually in this ground mount installation, you see we tested here and still test 11 collectors from 7 manufacturers, including Absolicon, including flat plate collectors, including as well some tubes. Because we said, well, certificates is one thing, but in real life, with all the different operation situations between low load, peak load, we want to see and learn about the real life experiences. And it was quite interesting to see things which go even beyond what you see in the sheets. Now, where do I see, out of my experience, the position of solar thermal here in the future on district heating? We have plenty of renewable resources, which are discussed as main columns for future district heating, as geothermal, cogeneration, industry, biomass, waste to energy, wind energy, either directly or through heat pumps, and for sure as well as solar thermal. And I would say we have a unique advantage with solar thermal. Geothermal is present in some places where you have favorable geological situations, but it's not too common. All the electric-driven heating situations, and that might be different in Scandinavian countries, but in Central Europe, we are missing a good share of renewable electricity, especially in winter time. So adding their electric demand to already weak renewable supply doesn't really give a good picture here. Cogeneration, if it's based on renewables, could deliver heat, but it's ran according to electric needs. Biomass is used a lot in Austria in smaller installations, but if I take a look even on the European level, I think if we want to move all the big cities into renewables, we have a huge challenge on the resource availability. I know several countries where we have clear statements, we cannot do that even if biomass is going to get a commodity and trade it worldwide. Industry is trying to reduce its waste heat. The same is happening on waste to energy. And on solar, for sure, we have a big disadvantage, which is always the mismatch between sunshine and demand. So solar can only play a role with seasonal storage. But then I think we have a really good stake because we can provide the required resources locally. And we have none of the hurdles and dependencies we see on other renewables on that. This slide you have seen previously, so we need to shift summer surplus to the shoulder seasons, to the winter seasons, depending on how far we go. You have seen already this picture of Denmark, but I want to lay out, we have today at least 4 installations in China operating, in Tibet, high above sea level, 4,800 meters, this plant. It was the highest place where I ever gave a presentation, and they are covering 90% of the annual heat demand, as it's very sunny in winter time, hardly any clouds, low temperatures in the system, and as well as one old installation in Canada. So things happening. But now we come to the questions. All these part cities are actually small cities, big villages with max a few thousand inhabitants. Can we apply the same for the big cities, for the big demands? And in the city of Graz, actually, which is our home city, we ran here in a quite interesting challenge. In the past, district heating was provided around 85% by a CHP located 18 kilometers south of the city. The waste heat was transmitted through a long pipeline into the city. 5 years back, the operator of the CHP said, well, based on the current reduction on electricity prices on all these renewables that do not allow us to operate sufficient hours a year, we announced that we will shut down in 2020 our operation of this plant, and thus we cancel our heat supply agreement. So the city of Graz was confronted with a statement at least 5 years upfront,
but you're going to lose 85% of your current heat supply. We talk about 1,200 gigawatt hours a year with a peak load of 530 megawatt, 120,000 people connected here. And we actually sat together with the utility, we sat together with the city, we sat together with the whole committee, and there were plenty of opportunities investigated by independent group from city and utilities. And actually the solar option was one of the four or five survivors over this evaluation committee said, well, we consider here technologies good enough for implementing such a plant within the next decade. We consider that prices are reasonable, so we can afford that. Please go and establish a detailed feasibility study. And that was a joint effort led by Solid together with the utility, but as well involving a lot of international expertise from all the good stakeholders regarding that. And we came to the conclusion that even in the city that is using 130 degree supply temperature in this transmission pipeline from the south to the city, using 120 degrees still on peak days within the city, we can cover around 20 to 25% by solar system with seasonal storage. And in contrast to Scandinavian profiles, in Austria, we face a factor of approximately 1 to 10, sometimes even 1 to 15 between summer load and winter load. So our summer portion on this 25% is actually can be neglected. Today in Graz, all the summer load is covered by the existing solar systems by industrial waste heat, and it's balanced out with some gas boilers. So the basic point for this feasibility was we are only interested in energy we can get between September and May. Forget about the summer. Everything you produce in summer needs to go into the storage and can be taken out later. That system actually, and we said, what is the max size that can be implemented under current frame conditions, not considering that supply and return temperatures can be reduced, not considering technology improvements. We came to a point saying, okay, we can do that for approx 42 to 45 euro per megawatt hour, which actually was of real big interest, and everyone who knows current gas prices, current carbon prices, considers this is a real interesting option. However, a lot of things got very political on this project. To cut here's some things short, the project went forward, backward, actually put us in serious troubles in the meantime, but now it's getting back on track and let's see what's going to happen. The city's demand is definitely there. The interest is here. The most difficult on that project is managing politics in a 100 million plus investments and getting the stakeholder organized in a good way for that. Backed with this project and this experience, which helped us to develop things and which as well interested several other cities, we started working actually in many East European countries. EBRD, KfW, EIB came and said, hey, we do have, especially in Eastern Europe, cities which have almost 100% dependency on coal, on natural gas, which have actually upgraded district heating systems meanwhile, because we did invest there. But can you help us start decarbonizing that? And the crazy thing there is there were even some biomass boilers installed. The countries developed biomass logistics, and then the biomass was shipped to Western Europe because there the prices were very much better. So the biomass boilers in the Eastern countries stayed a kind of virgin, never ever got in operation. So we were asked, can you develop something with solar as an alternative? And we did here feasibilities for approximately 20 cities today. And some of them really show good potential for implementing this seasonal storage solar concepts on competitive pricing for the future. The first of these projects already go in the phase of securing land, securing permits, formation of consortiums, preliminary financing agreements. So there's a very good development on that.
And it's quite clear today, seeing these vast variations of environmental conditions we have for big solar systems, South European systems with very or almost no summer load, just a little bit of hot water, the northern systems operating in Denmark, the extreme mountain climate in Tibet, China. I think these systems work really in different climates and in under different interfaces to the existing environment, and they give a huge opportunity for the future. For sure, the more modernized district heating nets are, the higher the solar fractions that can be achieved are to be captured. As a summary, I would say a few things here. So depending on temperatures in the district heating, on the climate, and on the existing heat sources today, the systems can cover between 10 and 90% of the demand. If you have everything operated by waste heat, where it comes from, it doesn't make sense to add on solar. But if you have coal boilers sitting there, if you have natural gas boilers there, if you have maybe lack of biomass, and you have favorable conditions, you really can go high in the solar part of that. That represents a clean technology that can be locally implemented and that really can be a game changer in the district heating world. It creates independency from energy prices and from supply chains. So this is, besides all the environmental topics, a huge point of safety and securities. Oops, sorry, that line in the middle was missing. 90% is an extreme situation for today. What we have seen in most feasibilities, up to 50% is quite reasonable. That's something you can do. And I would end my presentation here, and I would be happy to answer any questions. And for the final slide, this is the IKEA where we do not district heating, but solar air conditioning in Singapore, the roof situation. Thank you. Thank you very much, Christian. Thank you. Well, the audience out in the air, have we any questions, Lina? Well, I've got a question for you. You talked about the driving forces for solar heat in Europe, but what would you say is the sort of superior one? Is it the climate or is it the economic driving force due to high gas prices and energy prices? Which one is the most important? I think we have just an ongoing change on that. In the last few years, it was definitely, in the city of Graz, it was the loss of the existing infrastructure. In the East European project, it was definitely the desperate situation, the dependency on the Russian gas, the dependency on very low quality coal, which was locally done. That was really driven by environmental thinking of the development banks. In the last 3-4 months, I've talked to many utilities that say, well, under the current situations with the high rising gas prices, with exploding CO2 costs, this is a real impact. And we have close friendships meanwhile to many district heating companies where we have contacts since 10, 15, 20 years. So I would say 2-3 years ago, when the natural gas price was at the very bottom, I remember some of those guys said, we would love to do something with you, but we can't see how to present it to our investment boards. We cannot see how to make systems really working. We had some front runners that say, look, if gas heat costs us 30 or 35 euros, we can take a kind of addition to that for leveraging our risks. So we are happy to pay maybe 20 or 25% more, and we can build a bridge to a certain extent. But still, when the gas prices was at 20 or 15 euro per megawatt hour, there was simply a very tough situation for creating economic systems. And at the end of the day, whatever we produce needs to be paid by customers, by consumers. So we need to be reasonable on our costs. Thank you. Thank you. Any other question? There is one. Where will you put the 1,800,000 cubic meters of gas? Are there any existing cavern storage sites that's not utilized, or will you need to construct a pit storage that's 9 times the size of Denmark's Vojens? Right. Now, when we go for the big cities, we have to consider here a new thinking in regards of infrastructure space demand we have.
But the good news is when you compare the demand of those plants with other infrastructures, suddenly it's very reasonable. So specific comparison, the airport of the city of Graz has an area of 300 hectares. The solar system needs around 80 hectares. 20 of them go for the storage and the central infrastructure. 60 of them go for the solar collectors, where we actually have still Greenland underneath and create a biodiversity area. Two highway crossings take 80 hectares as well. So for sure, it's an issue sometimes to find the right spots, and you are in a competition with other types of land use. You are in a competition with solar PV. And I think here's the important part is, and we formed that as a strategy, which meanwhile is part of local policy here and local legislation. So we say, number one, we try to take low-grade areas like protection zones where you cannot build something, areas which are close to traffic situations where no one wants to live, former waste, former landfill areas and stuff like that, because there you do not compete. When we go for agricultural areas, then we either make a double use energy agriculture, or we make biodiversity areas out of that, meaning we try to build a refugium there for animals, for plants, for insects, to create additional benefits. And we had a strong discussion with public legislation in regards of priorities between solar PV and solar thermal. And actually, we have legislation now, specifically in Styria, where we are sitting, saying around a district heating, there is a clear priority for solar thermal use because we are somehow limited. We can build pipelines over 1-2 kilometers, that's still fine for systems like that. And for like Graz, you can do 5 kilometers. But these areas have primary right for solar thermal to access. Only if there's no district heating, then it's released for solar PV. Okay, thank you. Give you a little applause here. Well, då går jag över till svenska igen, för då ska jag presentera Christer Kilesjö. Är du med oss, Christer? Jag är med, fast från bilen. Jag tror jag ska hinna till kontoret, så jag fick stanna här. Jag har kört på Göteborg, så jag är lite, det kan få bli som det blir. Nu vill vi komma till Kungsbacka. Nu vill vi höra de goda exemplen. Så... Ja, det vill jag säga. Jag ska ta det ganska kort. Liksom. Men vi har jobbat med solvärme sedan i slutet på 70-talet. Och har väl ett 30-tal solvärmeanläggningar runt omkring. Vi är inte så här storskaliga som kanske det ämnet dagen var. Utan vi har ganska små anläggningar. Men vi jobbar nästan uteslutande ihop med biobränsle. Alltså våra egna fjärrvärmecentraler eller närvärmecentraler ihop med solvärmen. Och tycker solvärme är fantastiskt. Det funkar bra. Det här är vår enkla grej. Vi vill ta vara på varenda solstråle som kommer in. Oavsett om det är februari eller om det är juli. Där vi då alltid förvärmer, tappar vatten i stort sett med solvärmen. Och det hör också till saken att vi bygger uteslutande passivhus, hus som kräver väldigt, väldigt lite värme. Vilket gör också att den lilla värmen som även är på vintern, den kan ibland räcka att värma upp våra hus med. Och det som jag tycker, nu är det en liten knepig bild, men jag har med den här egentligen för att just det här att solvärmens potential som jämfört med solel inte likadant. Man kan sätta solfångarna på vilka hus som helst, man kan spara ner det var som helst, man kan flytta energin, lagra den. Behöver inte använda på samma ställe som, så att solvärmen är mycket mer friare. Det finns ingen diskussion om att skatta på inkonsumerad solvärme. Så att jag tycker solvärmen har en enorm potential och lite frustrerande att den inte riktigt har lyft igång än. Och jag skulle gärna liksom vilja förmedla det att det fungerar väldigt bra ihop med biobränsle. Antingen om du är en egen biobränslepanna eller med en kanske extern fjärrvärmeleverantör. Om man nu har bra samarbete med den leverantören. Det som jag brukar mycket nästan alltid lägga fram. Det här är en anläggning bara för en rolig grej. Det här var att prata om lönsamhet eller hur funkar det så här. Den är nästan 40 år gammal. Det är ingen våldsam bra kanske verkningsgrad på det. Men den tuffare går. Den ger sina kilowattimmar till oss. Den behöver inte serva den eller jobba med den. Utan det blir liksom, den är liksom
Så det här är liksom ett exempel på solvärme som är, ja, det stonkar och går, inte så mycket high tech, ganska enkla lösningar. Det är som vi pumpar runt vatten som blir varmt liksom, och lagrar det i en tank och använder det. Det är egentligen det som kan visa sig att det här var säkert, det kanske inte är lönsamt att man gjorde det här för 40 år sedan. Men nu när vi ser liksom resultatet, så, och vi har mängder av sådana anläggningar som är ganska gamla, som fortfarande rullar på. De kör världens 100 knyckar. Lite mer modern bebyggelse har vi då med extern fjärrvärmeleverantör också. Vi jobbar det här. Det är klart inte alltid, det här är ett område in i centrala stan där vi har solvärme. Nu är det till och med så att det kanske är 4-5 månader som vi knappt köper någon fjärrvärme överhuvudtaget. Vi bygger som passivhus, vilket behövs väldigt lite värme till huset. Däremot så tror man också tänka på att få med sig helheten, man tänker som fastighetsbolag. Vi har varmvattenanslutna diskmaskiner, varmvattenanslutna tvättmaskiner. Vilket gör då också att man får en lite bättre last på, så att säga, under sommartid. Vi säljer också varmvatten till våra hyresgäster, vilket gör också att det finns en ekonomi i detta. Istället för att de köper el av någon annan aktör, så köper de varmvatten av oss. Paradoxen blir ju kanske att energiprestandan rent teoretiskt blir sämre, för man använder mer varmvatten och mindre hushållsel, vilket gör då att, ja, teoretiskt så får byggnaden en sämre klassning, men en annan femma. Så lite grann att hitta sådana här lösningar där man kan nyttja varmvatten på mer än bara liksom duscha och sådana saker, det har gjort att man får lite mer nytta av det hela. Det här är, jag nämnde, jag hängde med här, just det här att problematiken att solvärmen är under den tiden när det är som nästan bara är så, eller inget värmebehov, och att då restvärme eller sopvärme eller annat är väldigt billigt. Det här är bara en rolig flödesbild från en dag i februari, i detaljerna. Men en solig dag, det var ju 10 minus ute på kvällen. Vi har ändå 33 grader i tanken. Golvvärmesystemet i de här passivhusen kräver inte mer än 27-28 grader. Värmer upp husen med fastigheterna helt på solvärme. Givetvis inte för att tappa vatten, det måste man få från annanstans. Så jag menar är det som att hittar man solvärme liksom lite mer som en helhetslösning i kombination med både huset i sig, biobränsle, typ av vitvaror, så här, så tror jag man kan få ökad lönsamhet absolut i solvärme. Det här, vi har också hört många som pratat om innan med solvärme i Danmark. Det här är bara en sån här visionsbild som man själv har önskat att sett i Kungsbacka. Kanske också att det blir så som i Härnösand då, att det blir lite större solvärmeparker som kan vara en del av hela uppvärmningen av en stad, som, till exempel som Kungsbacka. Det var allt i rasande tempo, Lars. Du, vi har haft en frågeställning som har följt med oss hela eftermiddagen här, och det är: vilken är quickfixen för att få solvärmen på fötter igen? Inledningsvis så var det mycket en lagerfråga som diskuterades, och sen har vi gått över till några andra saker. Men vad är din bedömning? Liksom, vad är det som behövs för att få fart på det här igen? Liksom? Nej, men jag tror, jag vet, ni pratar om stöd och pratas om, och men jag tror att det är dels att sådana saker som i Härnösand, att det kommer fram lite goda, nya, lite fräscha exempel. Sen tror jag att hade man hittat teknikutveckling, alltså solfångaren är ganska enkelt, men på lagringen, hur vi kan lagra solvärme lite. Vi testade säsongslagar på 80-talet, men vi har inte fått det att funka, utan att få en bättre lagringsteknik, tror jag, så man kan så att säga nyttja den energin som kommer in på ett bättre sätt. Det hade fått fart på det. Plus goda exempel. Jag är inte helt, jag kan hålla med om att stöd är bra i början här, men rent uttalat ut från Ekstad skulle det här att stöd kommer och går blir ju inte bra oavsett vilken bransch det är, så att man är lite orolig för att man ska införa ett stöd och så blom och så bara pannkaka igen. Så att eller då teknikutveckling på lagringen av solvärme. Det men det behövs en grundforskning där, antar jag. För den, ja, alltså lite forskning, lite mer, lite nytt blod in i det, liksom, att inte bara lagra liksom i en vattentank som är isolerad och så, utan kanske något nytt på det. Det tror jag hade varit en, hade för oss då hade varit liksom väldigt trivsamt. Okej, vi ska se, Lina har hjälpt oss ute i eten. Har du fångat upp någonting som vi ska ställa till Christer?
Nej, jag tror inte det. Hur som helst, Christer, stort tack. Vi har gett alla en applåd och du ska också få en applåd. Härligt. Lina och Anna, ni har ju ägt den här eftermiddagen. Så jag tackar för att jag fick vara med och tala, vilket var kul. Och jag tackar för att jag fick vara med och lyssna, för det var väldigt intressant. Och sen var det ju också lite roligt att få moderera. Men jag tänker att ni får avrunda det här på något sätt och knyta ihop säcken. Jag vill också bara säga att det finns ju några konkreta saker som vi ska ta med oss från den här eftermiddagen. Och det är ju kanske att jobba igenom Joakims konkreta stödformer på något vis mellan de här två branschorganisationerna. Men Lina, jag släpper till dig först, så får vi se vad du vill säga, och sen till Anna, och sen så bygger vi och tackar. Men Lina, varsågod. Tack snälla alla som har deltagit idag, och mycket intressant som jag har fått med mig, och vi kommer definitivt fortsätta vårt samarbete. Så jag nöjer mig med det och lämnar över till Anna. Stort tack Lars, det var du som ägde hela dagen. Jättehärligt, stort tack för hjälpen och tack alla ni som var med. Vi fortsätter med solvärmedagen såklart nästa år igen, och våran styrelse har möte på, vad är det? Ja, imorgon, och då kommer de titta på det här stödförslaget, så att det behandlas här. Så jättetack Lars, och tack alla ni som var med. Tack snälla.